Hej allihopa och välkomna till det här eftermiddagseventet med AI Sweden. Och den här eftermiddagen ska vi ju fokusera på AI i offentlig sektor. Jag heter Victoria Josefsson och jag jobbar här på AI Sweden som AI Change Agent. Och vid min sida här har jag Patrik. Tack Victoria. Patrik Isaksson heter jag. Jag jobbar inom AI Sweden som Node Manager för AI Swedens nordligaste nod, den norra noden. Sitter i Luleå i vanliga fall. Och som många av er säkert vet så har vi ju inom ramen för AI Sweden ett antal olika nätverk för offentlig sektor. Vi har ett nätverk för kommuner, ett för regioner och ett för myndigheter. Och med den här dagen så vill vi egentligen slå ihop alla de här nätverken till en gemensam nätverksträff där vi får möjlighet att lyssna till andras erfarenheter, att också dela med oss av våra egna erfarenheter och möjlighet att diskutera lite grann kring de frågorna som vi har märkt är några av de kanske viktigaste frågorna i de här olika nätverken. Och det vi bland annat har fångat upp då, det är just det här, hur kommer man igång med sin AI-resa? Hur startar man den här AI-transformationen? Och vad är det egentligen för data som man behöver och hur ska man tänka? Varför är data viktigt då? Och de här frågorna kommer upp. Och vi vet ju att det är några av er där ute som har kommit lite längre i er AI-resa och några som kanske inte ens har börjat. Men att ni är här idag innebär ju i alla fall att ni är nyfikna på AI och vad AI skulle kunna innebära för er organisation. Så Patrik, men då är vi väl redo att titta lite grann på hur dagens agenda ser ut. Och det är som sagt ett ganska så späckat schema. Vi kommer att ha en hel del gästtalare. Vi kommer bland annat få lyssna lite grann till AI-transformation. Vad är det och vad innebär det för offentlig sektor? Och hur blir man egentligen en datadriven organisation? Sen har vi bjudit in några representanter för kommun, region och myndighet som ska berätta lite grann om sina resor. Hur man har tänkt kring AI och de erfarenheter som man helt enkelt har gjort under sin resa. Och vi samlar dessa talare i en paneldiskussion efteråt där vi dels då kommer att ta upp de frågor som ni ställer i chatten. Som Patrik här kommer att hålla koll på. Men också prata lite allmänt om deras erfarenheter och vad de kan dela med sig av för tips. Och då tänker jag att jag faktiskt ska börja med att introducera vår första talare. Som är vår kollega Conny Svensson på AI Sweden. Och Conny, jag tänker att du får presentera dig själv lite närmare. Så varsågod. Ja, men tack så mycket. Nu ska jag bara ta över här. Conny Svensson heter jag. Jag har jobbat på AI Sweden nu i lite mer än ett halvår. Och där leder jag det arbetet som vi gör inom just området AI-transformation som jag kommer att prata lite mer om här idag. Och kanske några var med på One AI Transformation Day vi hade lite tidigare i våras här. Och kommer känna igen en del, men vi har även liksom arbetat vidare med det materialet. Och så att jag tror att ni kommer få se en del nytt också. Innan det så jobbade jag på CGI som är en av de största IT-konsultbolagen i Sverige där jag just ansvarade för digital transformation och AI under de senaste 5-6 åren och nu har jag haft förmånen att slå ihop de två begreppen och jobba med AI-transformation. Och innan vi börjar så brukar en del när man pratar om AI liksom ha någon typ av definition av vad AI är, men jag tycker att begreppet i sig själv idag har liksom fått nästan egna vingar och betyder så mycket olika saker beroende i vilket kontext man är. Så jag brukar säga mer liksom att det är upp till er liksom att lägga ett värde vad AI betyder. Liksom, låt oss inte fastna i teknikaliteter vad exakt det är. Utan, det är liksom en av uppgifterna som vi alla har att se hur kan vi få ut maximalt värde av det. Och det kommer vara väldigt mycket fokus på att prata värde här för att är en av de viktigaste faktorerna för att få AI att hända i organisationen där ute. Med det,
AI i transformation i offentlig sektor. Ja, alltså transformation i sig, det ordet låter ju lite läskigt ibland, att vi ska liksom förändra oss och lite sånt där. Och det kan väl till och med vara direkt motsägelsefullt ibland om man pratar att man jobbar i en förvaltning till exempel. Då handlar det mer om att förvalta någonting som man har. Och ibland så ligger mycket i ett ord så där, så ska vi transformera det och vad innebär det. Men jag ska försöka lyfta upp lite olika perspektiv på detta, i alla fall varför vi behöver i alla fall ta en kanske en ny tankevända runt våra verksamheter. Och det är så här, väldigt många pratar om att de vill bli datadrivna organisationer, och vi kommer ju höra ett pass om det precis efter detta. Men väldigt få har nått dit. Och ja, vad är det då som gör att vi egentligen inte lyckas med det här? Ja, det handlar inte om teknik, där mycket av fokuset är kring AI idag, utan många rapporter, och senast ut var Sony Ericsson som visade precis på samma sak, att det ligger i organisationen, den verksamhetsmodell man har, den kulturen som oftast sitter i väggarna på något sätt, liksom att ja, men vi har alltid gjort det på det här sättet, eller är man nyfiken, är man liksom lite modig att våga utmana status quo. Och även är det faktiskt mycket av en ledningsfråga också. Att förstå ledningen, liksom det strategiska värdet som data och som AI ger oss. Så AI-transformation handlar väldigt mycket om hur bygger vi rätt förutsättningar för att kunna integrera AI i en naturlig del av verksamheten. För det är det vi ser, att AI är en breddteknologi. Den kommer vara lika liksom implementerad och integrerad som all annan typ av teknik vi har i våra verksamheter och verksamhetssystem och sånt där. Och den kommer vara en naturlig del av det. Och därför så får det inte bli en teknikdiskussion. För det är det fortfarande, att AI-projekt hanteras som coola teknikprojekt egentligen. Och man tittar på vad har vi för data, och så kanske man tar in någon. Man har en egen intern idé liksom från IT-avdelningen, eller det kanske är några konsulter som kommer in och tränar någon modell, och så har man gjort en POC eller en POC då, en proof of concept som det heter. Och så är man nöjd. Man kanske till och med har gjort en väldigt avancerad sak. Men det blir väldigt svårt, för att ofta så tänker man sig att den här POCen i sig själv har ett värde bara för att man har gjort, liksom genomfört det projektet. Men det är där som det oftast går lite bet, just för att och i sig själv är just det att vi visar att vi kan tekniskt göra detta. Men det innebär ju inte att vi behöver ha ett värde för verksamheten, de anställda eller medborgarna i detta. Så vi försöker liksom omformulera det liksom också lite, att prata kanske om POVAR då, proof of value. Att man bevisar att här finns det ett värde. Sedan vad man menar med värde, det kan man ta från verksamhet till verksamhet då, va? Och det kanske handlar mer om att man utgår från någon process man har idag. Hur kan vi effektivisera den, skapa mer kvalitet? Eller har vi ett problem? Har vi pain points som vi idag kanske liksom löser? Vi har en resursproblematik eller liknande. Eller har vi produkt eller tjänst, om man ska kalla det. Att jag använder ordet produkt är att det blir så snyggt med tre stycken ord som börjar på tre samma bokstäver. Men det handlar ju om liksom tjänst. Hur kan vi utveckla den och göra den bättre för medborgarna med hjälp av AI då? Så att mer, och en del av ett sånt här POV-projekt kan ju vara en POC. Alltså det vill säga att vi fortfarande måste visa tekniskt att vi kan klara av detta. Men att det inte är slutresultatet, utan ska vi visa detta för de som har pengarna, om man säger så. Ja, då måste vi visa vilket värde ger det här om vi ska gå vidare. Så det är en liksom grundbult, liksom att vi måste ha en annan mindset i hur vi driver den här typen av projekt. Det andra är det här oerhörda fokuset på data som något nytt guld eller något sånt där. Men då tycker jag man fokuserar lite på fel sak. Liksom data i sig själv är faktiskt inte värt någonting, utan det är först när vi har förädlat det till information, till kunskap, men till sist en insikt. En insikt som driver och leder oss till att vi kan ta bättre beslut. Kanske snabbare, med bättre kvalitet, högre träffsäkerhet, och det finns ju massa olika typer av insikt. Och bara det är också en viktig diskussion att ta. Så här, vad är det som är rätt insikter för vår organisation? Är det en insikt som vi faktiskt kan agera på, som skapar ett beteende och ett beslut som leder oss åt rätt håll? Och för att veta det så måste vi också veta vad är det vi vill uppnå, så att vi kan mäta det och sedan lära oss tillbaka till det.
Och när vi pratar om lärande här och insikter så pratar vi inte bara om AI, utan det här är ju en gemensamt lärande och en gemensam insikt som vi gör av den mänskliga kunskapen som vi har i våra organisationer tillsammans med AI. Så det handlar väldigt mycket om att bygga de här nya teamerna, skulle jag vilja säga. Jag gör liknelsen ibland med min son som har autism. Han är ganska extremt smart på vissa smala områden. Han trivs väldigt bra när han vet ganska tydliga ramar och sånt där, och så är han där. Och så är det med AI också lite. Den är extremt liksom duktig på ganska smala områden, men behöver också ha de här ramarna och sånt där. Medan vi människor är lite mer duktiga på att röra oss mellan olika områden. Och det är lite sådär, när vi liksom tittar på AI så tänker vi lite att vi vill efterhärma så som vi människor gör saker. Det vill säga, i det här exemplet då, så försöker vi bygga en robot som puttar gräsklippan, för det är så vi människor gör det. Men istället så är det såklart att vi ska bygga en robotgräsklippare, det vill säga som gör det på ett annat sätt. Och i det här fallet så är det så att en robotgräsklippare klipper ju faktiskt inte gräset så himla mycket bättre än en vanlig gräsklippare gör. Men den gör det på ett litet annorlunda sätt. Den går ju lite liksom hip som happ klipper den, skulle man väl kunna säga. Medan vi människor klipper de här raka, fina, och så blir det ränder i gräsklippan. Så att överlag så blir alltså kvaliteten bättre av de här robotgräsklipparna. Och den klipper ju också när som helst och när vi säger till den att den ska göra. Och den frigör tid för oss. Och det brukar jag säga är att AI liksom levererar egentligen två saker. Vi har pratat om dem här nu. Insikter och tid. Den verkliga frågan är ju vad man i verksamheten gör med detta. Vad gör man med insikten? Agerar man på den? Tar man rätt beslut så att det driver rätt? Vad gör man med tiden? Använder man den för att spara pengar kanske? Gör man den för att leverera mer värde? Till exempel inom liksom kundtjänst eller någonting. För det är så här, de här insikter och tiden, hur utnyttjar vi det på bästa sätt? Så vad vi menar då, det är att man måste sätta detta i någon struktur, en systematisk modell för hur man arbetar med AI i sin organisation. Så att vi inte blir teknikfokuserade. Att vi skapar insikter som faktiskt driver oss åt rätt håll. Och att vi liksom har ett rätt mindset hur vi ska tänka på vad är det AI ska användas till och vad ska det inte användas till. AI är absolut inte svaret på alla frågorna. Och för att börja detta så är det ju väldigt bra att förstå var man själv står någonstans som verksamhet. Och där pratar vi om AI-mognad. Det här har vi en modell som vi använder oss av, och vi har lånat in den, eller vi har ett samarbete ihop med Unternehmertum, ett tyskt institut. Och det är idag ett samarbete mellan i 8 olika europeiska länder som använder sig av den här modellen. Och jag tycker den är väldigt enkel och tydlig. Och jag tror oftast ni som sitter och lyssnar och tittar på detta kan säkert sätta in i er egna verksamhet där. Och jag kan tänka mig att många av er är nog kanske på utforskarstadiet. En del kanske inte har börjat. Få kanske, om några, är på utövare. Och tittar man på våra partners på AI Sweden så är de flesta runt utforskare och utövare. Men som ni ser, de flesta organisationer har ju faktiskt inte börjat sin resa ännu, utan det är någonting som de flesta står inför. Men väldigt många fastnar i det här andra steget, det här utforskarsteget. Man gör sina piloter, man gör sina POC som jag pratar om. Och det är egentligen där AI-transformation kommer in. För att ta nästa steg, för att komma och bli en utövare, att börja mer systematiskt jobba med det, så måste man ha en liten annan inställning, en liten annan approach än att bara testa lite pilotprojekt överallt. Men däremot så, vi kan inte hoppa över det steget, skulle jag vilja säga. Det är ett extremt viktigt steg det här att liksom känna på tekniken, förstå den och lite sånt där. Men man får inte fastna där. Det är det som väldigt många organisationer gör. Man fastnar där. Och det ska vi prata lite om. Så vi brukar titta på vilka olika artefakter man behöver bygga upp och tänka på för att bygga en liksom solid grund för AI. Alla organisationer har ju någon typ av mål och uppdrag, och ännu mer en offentlig verksamhet har ju väldigt liksom strikt stipulerat vad är vårt uppdrag och vad är det vi ska göra. Och sen omsätter man det i någon typ av verksamhetsmodell och en strategi hur vi ska få detta att hända. Då måste man börja med att se varför ska vi använda oss av AI i den här organisationen. Och hur kan AI stötta det här uppdraget?
För har man inte det, eftersom AI är en breddteknologi och kan användas till vad som helst, så blir det väldigt svårt när man inte får några ramar alls, utan det är lite så här, ja, ni kan använda AI till här och där och så där. Man behöver fokus och lite plocka ut några områden i sin verksamhet och sin strategi och säga, här tror vi att AI ger mest värde. Okej, börja där då. Och man kan ju kanske plocka ut en 2-3 olika områden och ta några som är lite lättare och så några som kanske har en lite mer del av kärnverksamheten. Så man kan också tänka lite så där hur man balanserar det. Den här AI-visionen, det är ett sätt för att också få hela verksamheten att stå bakom detta. Varför ska vi jobba med AI? Hur ska vi jobba med AI? Vad är det ger för världen för oss? Sätta upp lite mål också, lite ambition med det, så att det inte blir bara ett liksom tomt luftslott som man bygger upp med fina ord, utan att det faktiskt är målstyrt. Och lite principer hur man tänker kring hur man ska jobba med AI. Sedan kommer vi till det som är det liksom mest centrala i det hela. Det är ju såklart användningsfall eller tillämpningsfallen. Det är ju där vi skapar värdet. Det är där vi alltså gör olika typer av projekt för att använda AI till olika delar. Och de är ju del för att realisera visionen. Och bara det är ju en viktig sak att förstå, att vi måste ha användningsfall som bygger och för att uppnå den visionen och de målen vi har satt. Så är alldeles för många gånger där man gör användningsfall som inte ligger i linje med egentligen med vad ens uppdrag är. Och då blir det igen något sånt där som inte är riktigt värdeskapande för verksamheten. Så det handlar ju också om hur du jobbar med det här systematiskt och bygger en portfölj och en roadmap, och hur prioriterar man mellan olika användningsfall och sånt där. Där har vi massa olika modeller och liknande som man kan jobba med. Och AI-vision och användningsfall, det har en del organisationer. Användningsfall har väl de flesta. AI-vision saknar ganska många. Jag tycker ett bra exempel där är ju Skatteverket till exempel, som har tagit fram sin AI-policy som tycker är jättebra. Den kan man ta inspiration av. Men det är de här möjliggörarna, det vill säga att vad är det som behövs då för att vi ska göra de här användningsfallen? Ja, en del, det behövs alltid data. Så data, även om man sa att det liksom inte är det som är slutvärdet, så är ju data helt liksom monumentalt viktigt för att det här ska liksom, att AI ska fungera. Och vi behöver tekniska plattformar, men det är också en massa andra saker vi behöver på plats. Och det här blir hinder om inte de finns där. Och kommer till in på vad är det för möjliggörare vi pratar om. Men även om man skulle ha de här på plats, så behöver man också något typ av ramverk eller modell att jobba efter. Hur man genomför detta. Hur får man de här möjliggörarna att komma på plats? Hur jobbar vi med att ta fram en vision och vara användningsfall på ett strukturerat sätt? Så att vi kan jämföra och liksom strategiskt jobba med detta. De här möjliggörarna då? Ja, vi har delat in i 6 olika områden där data och teknik, självklart. Det måste finnas det, annars skulle vi inte ha liksom den här diskussionen överhuvudtaget. Men vi måste också titta på organisation. Vad är det för processer, strukturer, budget? Och här har vi också såklart i offentlig sektor hela det politiska relationen där också. Vi har ekosystem, vilka ska vi jobba med? Det kanske inte är de som vi jobbade med igår som vi behöver jobba med i framtiden runt AI. Det är AI Sweden till exempel, det är ju det vi jobbar med, är ju ekosystem och föra samman olika partners. Expertis, har vi rätt kunskap i vår organisation för att förstå vad vi kan göra med AI? Och det är inte bara de som ska jobba med AI, utan det är ledningen också som vi pratade om tidigare, att de förstår vad det är. Så hur jobbar vi med liksom utbildning, har vi rätt roller i detta? För det handlar också mycket om att ta lite ansvar och fördela detta arbetet. Det sista som är kanske den svåraste att jobba med, det är ju kulturfrågan. Hur får vi då ett modigt ledarskap och att vi skapar nyfikna medarbetare som liksom utmanar kanske gängse rutiner och se hur kan vi hitta på nya saker. Om vi går in på det jag pratade om genomförande, så har vi tagit fram vad vi kallar en systematisk AI-modell, just för att sätta det här i en struktur. De flesta då är kanske här idag, de testar och experimenterar med olika modeller, men man fastnar där som jag sa tidigare, så här, och man måste komma ur det. Vad är då första steget man ska göra för att komma ur den här grejen? Ja, eftersom man har testat och gjort det, så har man ju faktiskt lärt sig en del, så man står inte på ruta noll där, utan man är ju någonstans, man har byggt upp någon typ av mognad och förståelse kring AI. Så det bästa är väl att börja helt enkelt med att kolla, var ligger vi någonstans i mognadsgrad? Jag kommer in lite på det här, men här är det då en skattningsmodell eller en bedömningsmodell som vi igen då tillsammans med de här entreprenörerna har tagit fram ett verktyg
som efter sommaren kommer vara tillgängligt för alla organisationer, privata som offentliga, kommer kunna göra en självuppskattning av var man är någonstans, jämföra olika grupper med andra i organisationen och använda det som ett strategiskt verktyg för att sedan se, okej, vad vill vi vara om ett år? Vad har vi våra liksom blinda fläckar? Vad är det vi behöver jobba med? Hur kan vi lära oss av varandra? Och efter det så kommer väl det som jag tycker är roligaste fasen, det är det som man brukar kalla drömmafasen. Det vill säga, här ska vi komma upp, varför ska vi göra med AI? Och vad är det vi ska göra? Det är alltså här vi kommer på våra användningsfall. Och när jag pratar om den här modellen så är inte den här en linjär process, bara för att jag visar det så här, men det är oftast lättare att presentera det på det här sättet. Och det är lättare att tänka sig att det här sker efter varandra, men jag kommer också visa hur det här kommer se ut i praktiken. För precis som all modern utveckling idag så sker ju detta agilt och iterativt. Vi behöver ibland backa och ta ett nytag och se över. Efter det vi har kommit på, vad är det vi ska göra? Och då behöver vi planera detta. Som jag talade om tidigare, hur prioriterar vi olika användningsfall? Vad är det för möjliggörare som måste finnas på plats för att vi ska kunna göra de här? Och då är det alltså inte bara teknik och sånt här, utan alla de andra saker. Har vi rätt partner, så har vi rätt roller, har vi den kompetensen som behöver? Ska vi ta in konsulter eller behöver vi göra träning internt för det här? Så där kommer liksom, hur ska vi realisera den här planen som vi har satt upp? Sedan så kommer ju det kanske viktigare då, det är ju att där vi faktiskt kör igenom de här projekten och initiativerna. Några är rena då AI-utvecklingsprojekt där vi tränar modeller och sätter dem i produktion. För att det är också viktigt att säga att de måste ut i produktion, det är där de skapar värde. Så det inte stannar vid det här POC-steget. Men vi gör en POV, vi kan visa ett värde. Någon säger ja, det här var bra, här får ni liksom en budget eller någonting för att göra detta. För att det är bevisat att vi kan få ut någonting av det. Men där så måste man också ha det här nyfikna, modiga och tänka att det här är lite mer som innovation än traditionell IT-utveckling. Det vill säga att vi jobbar med hypoteser ofta i AI. I innovationer jobbar man med idéer. Det vill säga att vi vet inte riktigt, vi tror att det här kommer bli bra. Men vi kanske har fel, vi kanske får backa, vi tar om, vi kanske hittar något annat värde när vi jobbar med detta. Det är också lite ett nytt sätt att tänka och agera. Så att jag säger det, man kan aligna den här processen väldigt väl också med sina innovationsprocesser om man har det. Och någonstans så vill man ju också skala upp det här. Och det är här vi tar de här stegen på mognadstrappan också. Att vi delar med oss av våra erfarenheter till resten av organisationen. Vi utvidgar detta. Vi kanske börjar på ett spår i organisationen för att testa lite den här arbetsmetodiken. Sedan så skalar vi upp det. Och vi brukar prata om att i hela den här resan också så behöver vi jobba med förståelsen. Varför gör vi detta? Vad gör vi nu? Vad ska vi göra imorgon? Och det är väldigt centralt i all typ av större förändring. Att man får med sig alla att förstå varför gör vi detta. Det största motståndet är när man inte förstår. Det vill säga man känner sig osäker och man blir rädd. Och allt det här från liksom blir jag med jobbet eller vad innebär detta? Jag förstår inte AI och allt det här. Så det måste man jobba med hela tiden där. Och med sin kompetens i hela organisationen. Och om de tre första stegen är kanske där man sätter den här strategiska riktningen vad är, så är det ju i de två sista som vi verkligen realiserar värdet. Så att vi får inte glömma av det. Så vi ska inte fastna i de tre första och liksom bara sitta och planera. Utan det handlar om att göra och göra. Och sedan på jämn mellanrum så behöver vi liksom göra en skattning igen och se, har vi liksom kommit nu? Vi satte upp en ambition att vi vill vara här om ett eller tre år eller någonting, och så nådde vi dit. Och hur kan det här se ut i praktiken då? Så här, om vi delar upp det här i såna här simbanor som man brukar kalla det, så kan man se att allt detta pågår ju faktiskt parallellt. Det vill säga, men vi gör en skattning kanske en gång per år eller någonting. Drömmar, det handlar ju om att vi tar in feedback från våra användare, våra brukare, våra medborgare. Vi får in idéer från våra anställda. Sedan kanske vi gör massa andra specifika saker som hackathons och call to actions och allt möjligt vad det heter. Och så planerar vi hela tiden och tittar på liksom gör en skattning av de här användningsfallen. Vi måste titta på vår portfolio och, liksom och se vad kan vi ta ut in från backloggen, jobba med inköp och massa olika saker som är så här liksom planerande. Och sedan driver de olika projekterna som gör själva förändringen. Och det kan vara allting från liksom utvecklingsprojekt till utbildningsinsatser till plattformar.
allt möjligt. Och så då skalar vi. Så här är det bara en liksom förståelse för att visa hur det här kan se ut i realiteten. Så. Avslutningsvis så vill jag då komma tillbaka till kanske var man behöver börja i det här, om man då känner att vi vill gå och ta nästa steg här då. Det var ju den här skattningen då. Då är 10 olika dimensioner som vi tittar på. 6 av dem är de här möjliggörarna jag pratade om innan. Det andra är då att titta på hur väl jobbar man med användningsfall. Hur är ens ambition och vision? Hur ser styrningen ut för detta? Och även genomförande som vi pratat om senast. Så skickar man ut detta. Det är en enkät eller en massa påståenden egentligen som man sedan får ställa. Jag håller helt med om detta eller jag håller inte alls med om detta. Och så finns det en liten skala däremellan. Och då får man ut en sån här graf egentligen som säger var man står för någonting. Så alla som gör detta börjar på nivå 1 på något sätt. Man gör inte detta om man inte börjat med A, utan någonstans är man på den här experimentnivån då. Det är nivå 1, där står alla. Men man kanske har redan kommit upp på utövarnivå på vissa saker här som vi ser i det här exemplet. Medan organisation där, det känns som den ligger ganska långt ner. Ja, men då får vi väl liksom tänka på hur ska vi få upp den. Sedan så kan man då jämföra olika grupper i sin organisation också. Kanske liksom de som sitter i verksamheten och IT-sidan eller olika verksamhetsområden och se av en gemensam bild av var vi faktiskt står. Är det så att olika delar i verksamheten har olika mognadsgrad? Och lite, så det är också en jätteviktig grej det här. Har vi en gemensam bild av var vi står idag? Annars är det väldigt svårt att veta vart vi ska. Annars så kommer vi ta olika steg och gå olika vägar. Ja, också intressant är ju faktiskt att kunna jämföra sig med andra organisationer, andra inom offentlig sektor till exempel, och se liksom, ligger vi bättre eller sämre till, kan vi lära oss av varandra och liknande. Avslutningsvis i detta så är det här då, behöver det här arbetet också drivas? Och vi pratar om olika AI-roller och vi ser en central roll i detta, det vi kallar AI Change Agent, eller en typ av förändringsledare. Som förstår de här olika delarna, alltså det vill säga det mänskliga perspektivet och kanske är duktig på tjänstedesign och verkligen ställa de rätta frågorna så man löser rätt problem och inte liksom bara det som syns vid ytan utan gräver sig ner. Men också som förstår verksamheten, målen och strategin och sådär, vad är det som är viktigt där. Men även djup förståelse av tekniken, för det är de här 3 tillsammans som skapar värdet. Så vi kan inte stå för mycket bara i ena rutan här, för då antingen så blir det liksom en pock igen, eller så blir det någonting som bara kommer från något annat håll. Bra idé men inte realiserbart tekniskt och sånt där. Så att personer som kan röra sig mellan de här är jätteviktiga och intressanta att ha i den här typen av förändringsarbete. Med det skulle jag nog vilja avsluta min del kring detta. Det finns ju jättemycket mer att säga om det såklart. Och liksom modeller och verktyg, hur jobbar man med alla de här olika stegen. Men det får ni komma till oss och fråga ytterligare om på AI Sweden. Tack så mycket. Tack så jättemycket Conny för alla de här tipsen. Och precis som Conny sa här, så hör av er om ni är intresserade av att få veta lite mer också om vad AI Sweden kan erbjuda i ett partnerskap just när det kommer till de här delarna i att arbeta med AI-transformation och få möjlighet att göra en sån här mognadsmätning för att se var man står någonstans. Tack så jättemycket Conny, vi kommer gå direkt vidare, men nu tänkte jag att jag faktiskt ska introducera vår nästa talare som är Anna Stålbrett som kommer från Luleå Tekniska Universitet, och du ska berätta lite grann om hur man faktiskt blir en datadriven organisation. Så att jag lämnar över scenen till dig, du får gärna dela din presentation. Anna Stålbrett heter jag då. Jag är då professor på Luleå Tekniska Universitet inom ett ämne som heter informationssystem. Och mitt forskningsintresse, det rör sig väldigt mycket runt omkring människan, digital transformation. Vad innebär det här för oss? Vilka effekter får det på samhället? Och hur kan vi utveckla digitala innovationer så att de skapar så mycket värde som möjligt? Så det föregående talare pratade om, det passar väldigt mycket in också på det som jag är intresserad av. Jag jobbar också mycket utifrån vad vi kallar för en socioteknisk ansats. Alltså jag tycker det är viktigt att titta på interaktionen mellan människan och tekniken och hur påverkar de varandra. För det är ju inte så att tekniken är allenarådande och existerar liksom i ett vakuum. Och det är samma sak med människan, utan de här två måste liksom komma samman och vi måste se hur vi kan
lära oss någonting av varandra och hur vi kan bygga digitala system som är i samklang med både den tekniska utvecklingen och med människan och naturligtvis med samhälle och organisation som vi är i också. Mycket av min forskning har rört sig runt omkring det man kallar då för living lab. Alltså att titta på experimentell utveckling av digitala innovationer och att göra det med människan i centrum. Men jag kommer inte att prata om det idag, utan idag skulle vi prata om datadrivna organisationer och hur man blir en datadriven organisation. Men jag tänker att vi ska börja med att fundera på överhuvudtaget varför ska vi bli datadrivna? Varför ska vi digitaliseras? För att vara datadriven, det handlar ju om att vara digitaliserad. Och anledningen till varför vi digitaliseras är mycket ju då för att vi ser ju att idag så kräver ju samhället det. Vi ser ju coronatiderna här. Vi har väl aldrig haft så mycket e-möten och annat än vad vi har nu. Vi ser att vi delar väldigt mycket digitalt media med varandra, digitala dokument. Alltså allting sker ju nu online, mer eller mindre naturligtvis inte allt. Vi har ju faktiskt ett verkligt liv också hemma där vi umgås med familj och andra. Men digitaliseringen är också för att vi vill öka effektiviteten i samhället. Och utifrån om man tittar offentlig sektor, ja, men då handlar det också kanske att öka tillgängligheten till samhället. Alltså till medborgare och företag och andra organisationer. Så att det här att digitalisera gör ju att vi kan både vara synliga, att vi kan vara tillgängliga och också effektiva. Så att vi vill stärka välfärden och konkurrenskraften som vi har i Sverige. Det har kommit ganska dagsfärska regeringsbeslut och det här är väl att säga de sista besluten, nej, kanske inte riktigt, men några av de sista besluten som regeringen, den här regeringen kanske fattar i den form som det ser ut nu. Så den 17 juni så kom det ett regeringsbeslut där man vill främja delning och nyttiggörande av data. Och det man vill göra här är att etablera en digital arena som kan möjliggöra samverkan kring data och innovation och att göra det baserat på data. Man kom också med ett annat beslut som handlar om att man vill främja offentlig förvaltningsförmåga att använda AI. Och här ska man komma fram med en guide för hur olika offentliga förvaltningar kan använda det. Så att vi ser att man vill ju också från regeringshåll stimulera att vi ska digitalisera. Så jag menar, vi har ju ett mål. Propositionen säger att Sverige ska vara bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter. Så vi har ganska höga krav på oss kan man ju säga. Digitaliseringsmyndigheten DIGG då, de säger att ja, ett fullständigt införande av AI skulle ge ungefär 140 miljarder i ekonomisk nytta årligen. Alltså, vi pratar ganska stora pengar här. Och under 2019 så ser vi också att offentlig sektor investerade då 150 miljoner i AI. Men vad som exakt har blivit utfallet av det här, det har jag faktiskt inga siffror på. Om man verkligen har sett att det har kunnat bli en nytta, kanske inte 140 miljarder, för det här är ju när vi har ett fullständigt införande. Sen kan man ju också fundera på vad är ett fullständigt införande av AI. Vi kommer ju inte att nå en slutpunkt när vi säger att nu har vi infört allt AI som vi kan införa, utan det här kommer ju vara en kontinuerlig och lite stegvis utveckling som vi kommer att ägna oss åt när det gäller att digitalisera offentlig sektor och samhället i stort. För att vi då ska kunna digitalisera så behöver vi ju data. Och data är ju väldigt centralt i det som jag då kommer prata om. Och jag har också en sån här modell också. Där vi pratar om datainformation och kunskap och även naturligtvis insikter. Så att när vi pratar om data så säger vi så att ja, men data är en uppsättning fakta om en händelse. Alltså det har inget sammanhang och det har ingen tolkning. Det kan till exempel vara siffror bara helt utan kontext och helt utan förklaring. När vi då går på informationen, då är det här datat satt i ett sammanhang. Då kanske siffrorna motsvarar hur många anställda finns det på en avdelning. Det kanske är ett datum eller det kanske är försäljningssiffror. Så då har du någon form av information och det har hanterats och blivit liksom processat på något vis. När vi då kommer till kunskap så ser vi att då är det informationen som är kompletterad med erfarenheter, insikter, bedömningar som vi individer har gjort. För kunskapen är ju ingenting som ligger i system. Vi brukar prata ibland om knowledge management system. Alltså att kunna bevara kunskap inom organisationen. Men vi kan ju bara bevara egentligen information om kunskap. Vi kan inte bevara själva kunskapen i sig. Och här finns ju lite olika skolor. Men vi pratar ju ofta om att kunskap är någonting som skapas inom oss själva. Och som är det som
människor måste processa och som måste på något sätt passera förbi våra erfarenheter och våra idéer för att det ska bli en kunskap. Men baserat då på den här kunskapen som vi har, där vi tar in också tidigare erfarenheter och så ska vi alltså fatta något form av beslut baserat på datat som vi då får till oss. Och det här beslutet ska ju då leda till att vi kan kanske styra vår organisation bättre eller att vi kan ta strategiska beslut som vi behöver ta för att kunna driva organisationen framåt. Mycket av beslutsfattande idag, när man pratar om beslutsstödjande system och man pratar om beslutsfattande idag och datadrivna organisationer, då pratar man ofta om att vi ska ha AI som ska fatta de här besluten. Vi motsätter oss lite grann det inom min forskargrupp, det informationssystem. För vi säger så här, jo men AI ska absolut vara hjälpsamt, det ska hjälpa oss och det ska stötta oss. Men det ska komplettera människan. Så att vi ska ha ett form av hybridbeslutsfattande. Där människan fattar det slutgiltiga beslutet. Men AI har hjälpt med AI-systemet eller det AI-baserade systemet. Har hjälpt att bereda datat, har hjälpt med att sortera datat och har hjälpt med att sondera och förstå datat så att jag kan hantera det. För datamängderna blir ju bara större och större för oss. Så det som vi säger då, ja men data är ju en viktig tillgång och det har blivit råmaterialet i väldigt många av de här datadrivna organisationerna. Så vi kan se det som en strategisk resurs och också att det möjliggör maskininlärning och lösningar som baseras på artificiell intelligens. I organisationen då så har vi många olika typer av data och vi har ju en del data som är ostrukturerad. Det ligger i filer på alla våra datorer. Det kan vara e-mail, det kan vara social media konton som vi använder för att kommunicera. Vi kanske har Instagram-kanaler, Facebook-kanaler, YouTube-kanaler och annat där vi försöker kommunicera om vår organisation. Vi kanske har filmer som också beskriver vår organisation. Men det här kan ofta vara ganska ostrukturerat och finns lite här och där i organisationen. Sen har vi en del strukturerad data. Och strukturerad data det är det som vi har i våra databaser till exempel. Och här kan vi ha det man kallar då för basdata. Ja, men det handlar om allt det som beskriver organisationen egentligen. Vilka kunder har vi? Vad har vi för relation till de kunder? Vilka avtal är bundna till dem? Etc. Vi har data om våra anställda, om leverantörer, våra produkter och tjänster. Och det här det förändras ju kontinuerligt kan man säga. Kanske inte på daglig basis, men det är ju en kontinuerlig förändring. Och det här är ju också data som är väldigt kritiskt för en organisation. Det här måste vi ha koll på. Och väldigt ofta så kan det vara affärskritiskt också för en organisation. Sen har vi det vi kallar då för infrastrukturdata och här handlar det mer om data om organisationen i sig. Alltså vilka avdelningar har vi, vilka byggnader har vi och lite, alltså de här mera lite tunga infrastrukturerna som finns inom organisationen. Och det här förändras ju väldigt sakta. Så här är det ju ingenting vi behöver uppdatera på daglig basis eller hantera på daglig basis. Och så har vi då transaktionsdata. Och transaktionsdata det är ju det som idag renderar väldigt ofta det vi kallar för big data. Alltså stora datamängder. Och det kan ju vara inköp, fakturering, interaktion med omgivning. Vi kanske samlar data från olika sensorer som vi har runt om i ett samhälle. Om vi tänker utifrån offentlig sektor kanske har sensorer som tittar på hur ser luftkvaliteten ut i en stad till exempel. Och då, det här är ju då data som renderas hela tiden. Så det kallar man då för transaktionsdata. Och det här förändras ju konstant. Så vi samlar ju en massa data. Vi konstruerar en massa data lite överallt i en organisation. Men för att vi ska kunna göra riktigt bra och intelligenta system så måste det här datat som vi samlar in och hanterar ha en hög kvalitet. Och när vi har en hög kvalitet så säger vi att jo, men det betyder att vi har tillgång till datat i den tid som vi vill ha tillgång till det. Alltså så att jag ska inte behöva sitta och vänta på att mitt data ska konstrueras eller på något sätt finnas. Datat ska också vara valid, så att den representerar det den ska representera. Att det inte är någon annan typ av data. Att jag kan vara säker på att det är luftkvalitetsdata som jag får och det är inte någonting annat. Den ska också vara korrekt. Jag ska ha exakta, jag ska ha korrekta mätvärden eller korrekt data om det som jag då samlar in data om. Så att jag kan lita på att vi kan fatta beslut på det data som vi samlar in. Den ska vara aktuell, vilket betyder att ja, men den ska inte bara vara i tid, jag ska inte bara ha tillgång till den när jag behöver den, utan den ska också vara uppdaterad så att jag kan lita på att det här är det senaste data som vi har, det senaste
informationen som vi har om hur vi ska kunna hantera det. Det ska vara komplett. Jag ska ha data ifrån alla delar av det som jag behöver. Det ska inte fattas vissa datakällor, för då blir den ju inte korrekt heller. Då kanske jag gör felaktiga bedömningar om jag ska fatta beslut i min datadrivna organisation baserat på det här. Och så ska det också vara konsekvent. Alltså varje gång jag tittar på det så ska det ska vara samma källa, samma typ av data hela tiden. Det ska inte vara i kronor ibland och euro ibland och dollar ibland. Utan den ska konsekvent vara i den, till exempel valutan som jag har sagt att den ska vara i. Så att jag vet hela tiden också vad det är jag jämför för någonting. Men data är ju inte allt, utan data måste ju också analyseras och hanteras. Och verksamheter är ju olika mogna för det, precis som föregående talare sa också. Så att vi pratar om olika nivåer också när det gäller dataanvändning, inte bara när det gäller hur vi använder oss av AI. Och när vi tittar på dataanvändning så kan man säga att nivå 1 är man ganska omogen när det gäller data och hur man hanterar data i sin organisation. Man har inget business intelligence system, alltså man har inget BI-system som hjälper oss att hålla koll på den här datan, utan man jobbar väldigt ofta i kalkylblad, Excel-ark. Och det här datat visar ju ofta vad som redan har hänt. Vi baserar det på historisk data, så vi får veta saker som redan har hänt och vi kan ju naturligtvis agera på det ändå. Men vi vet inte så mycket om framtiden eller vad som kommer att hända och vad vi måste ta höjd för. På nivå 2 då samlar och analyserar vi mera historisk data. Och här har man ofta kanske en analysavdelning, man har börjat bygga upp datalager och man presenterar det här, även här historiska datat i olika dashboards så att vi får se, vi vet men hur många nya kontrakt har vi kanske eller hur många dagisplatser behöver vi erbjuda som kommun och så vidare. Här finns ju då ibland en misstro mot de här datalagen. Och på nivå 3 då har vi vår lite mer avancerade analys som vi behöver göra som organisation. Och här kan vi upptäcka nya mönster och här kan vi upptäcka nya saker som vi behöver förstå. Och nivå 4 då, här har vi ju då en etablerad verksamhet som stödjer hela organisationen. Och här har vi alla olika typer av analyser som vi kan göra. Det kan vara beskrivande utifrån de historiska, det kan vara förutsägande, alltså vi gör de här prediktiva analyserna, men också preskriptiva analyserna, alltså vad är det vi borde göra, vad är det vi borde ha hjälp med. Och nu börjar man ju komma in i det som vi pratar om, den datadrivna organisationen, när vi börjar både kunna beskriva, förutsäga och också föreskriva hur vi ska agera baserat på det data som vi har. Och som en del då, när vi pratar om digital transformation och när vi pratar om den datadrivna organisationen, då behöver vi förstå hur vi ska få in det här i våra organisatoriska processer. Och då kan vi bland annat använda oss av olika typer av digital teknologi. Vi brukar säga att det här är ju det som oftast driver igång de här förändringarna, att vi får nya plattformar, nya sätt att analysera data. Vi kanske använder oss av IoT och sensorer och så vidare. Och det här gör ju att vi skapar en form av disruption, alltså någonting som avbryter hur vi brukar jobba vanligtvis och någonting som gör att vi måste arbeta på ett nytt sätt. Och då måste vi som verksamhet förändra och börja arbeta annorlunda. Så vi behöver utveckla kanske nya affärsstrategier eller nya verksamhetsstrategier. Vi behöver ta fram olika strategier för att vi ska kunna digitalt transformera då vår organisation så att vi blir mer datadrivna. Och då vill vi använda då digital teknologi för att kunna göra det. Sen ser man då att när vi använder dem utav de här nya digitala teknologierna för att implementera en ny strategi, då ser vi ju också att det här skapar förändringar i våran värdekedja och i våra värdeerbjudanden som vi har. För allting som vi gör i våra verksamheter och när vi använder oss av digital teknologi ska ju på något sätt skapa värde, ska skapa ett mervärde så att vi kan göra saker på ett bättre sätt. Och vilka värden då som och vilka förändringar som kan skapas, det påverkas av våra organisatoriska barriärer. Det kan finnas ett motstånd, det kan finnas människor som inte vill att den här förändringen ska ske. Det kan vara att vi också sitter med ett arv som gör ett tekniskt arv som gör att vi inte heller kan implementera de förändringar som vi skulle vilja implementera. Så vi kan också behöva då göra vissa strukturella förändringar för att åstadkomma den förändring som vi vill uppnå. Och vi kanske måste ändra på organisationskulturen eller på ledarskapet eller utbilda personer inom vår organisation. Och då kan vi se att vi kan få ut vissa positiva
effekter av det här, och naturligtvis blir det också alltid vissa negativa effekter av en digital transformation. Men allt är ju inte heller bara guld och gröna skogar tyvärr när vi pratar om AI och vi pratar om datadrivna organisationer. Och en sak som vi tittar väldigt mycket på, eller som vi är också väldigt intresserade av, det är det här med ansvar. Vem tar ansvar och vem har ansvar i en datadriven organisation? Vem har ansvar om vi har ett AI-system som gör skada eller som gör fel? Det behöver inte vara skada, men det kan vara att man gör fel. Om jag har ett RPA, alltså en Robotic Process Automation-verktyg, som gör felaktiga beräkningar, vem är det som har ansvaret då? Vem är det som tar ansvar ifall vi har gjort en felaktig bedömning av ett ärende baserat på det data som vi har? Och för att vi ska kunna utreda den här ansvarsfrågan, då behöver vi titta på transparensen och förklarbarheten i det data som vi har. Vad baseras besluten på? Vilket data vi har gjort det på? Hur ser algoritmen ut? Och hur ska vi förklara det här på ett sätt som gör att vanliga människor förstår? Att jag som medborgare kanske förstår varför jag får avslag på min ansökan om kanske ett byggnadstillstånd. Då behöver jag veta vad det är som ligger till grund för det. Och då kan jag inte få bli presenterad med vilken algoritm som helst, för det skulle bli väldigt komplext. Sen behöver man ju förstå också vilka underlag man har för beslut. Det finns massor med etiska frågor. Vilka har varit involverade i de här besluten? Vad är det för data man har baserat det på? Finns det bias i datat som man har tränat kanske sina algoritmer på? Så att det är många olika frågeställningar som vi behöver ställa oss när vi jobbar med AI och när vi ska försöka förstå AI och datadrivna organisationer. Och när vi ska försöka förstå vad det är som händer i de här organisationerna. Och här är ju också personlig integritet ett otroligt viktigt område. Där vi måste förstå att när vi är och måste hantera, när vi kombinerar många olika datakällor, vad är det som händer? Vad kan vi läsa ut? För vi säger ju att vi ska ju ha öppna data till exempel, och framförallt om vi jobbar i offentlig sektor, då ska det finnas öppen data. Men om vi kombinerar många olika öppna datakällor, då kanske vi helt plötsligt börjar kunna ringa in personer och individer. Så att det är många saker som vi behöver ta ställning till. Det är många saker som behöver hanteras när vi ska jobba datadrivet och när vi ska förstå hur vi ska kunna gå vidare och bli en datadriven organisation. Jag tror jag stoppar där, för jag tror min tid var slut. Tack Anna. Tack för en väldigt intressant presentation. Det är en hel del att tänka på kan man säga när man ger sig in i att bli en AI-organisation och med en datadriven verksamhet. Så tack så jättemycket Anna och Conny, och nu går vi över till nästa del där vi ska få lyssna på lite erfarenheter ifrån olika delar av offentlig verksamhet. Precis, och man kan väl säga att vi går lite grann från teori till praktik. Ja, kan man säga. vad har hänt i verkligheten? Vad har vi för erfarenheter från kommuner, regioner och från myndigheter? Jag kan väl börja med att presentera mig då, Göran, så får du komma sen. Anledningen till att jag är med på den här punkten också, det är för att jag tidigare arbetade som strateg på Skatteverket, och därför har jag också en del erfarenheter att dela med mig av, och där har jag jobbat som strateg tillsammans med Göran. Så varsågod och presentera dig, Göran. Ja, Göran Sundin, Skatteverket, också strateg. Har jobbat på Skatteverket i 12 år med fokus på strategiska utvecklingsfrågor och digitalisering. Och har tillsammans med Victoria haft ett uppdrag som vi döpte till det fantasifulla namnet Uppdrag AI. Och syftet var väl att accelerera vår användning av AI. Och det var ett initiativ som kom från vår ledning då. Och det vi vill åstadkomma i förlängningen, det är att gå från en organisation som präglas av ärendehantering till att bli en datadriven organisation, som föregående talare beskrev här då. Och självklart ska det behöva ske med respekt för människors integritet, rättssäkerhet och jämlikhet, så att vi uppnår så kallad hållbar AI, att vi ska ha en AI som lever statstjänstemannarollen. Vill du lägga till någonting, Victoria, där, eller ska vi? Nej, man kan väl säga att vi har en rätt lång erfarenhet, Göran, av att jobba med i alla fall avancerad dataanalys på Skatteverket. Mm.
Och apropå automatiskt beslutsfattande så fattar väl Skatteverket någonstans runt 30 miljoner automatiska beslut per år. Det mesta är regelbaserat, ska sägas, men det finns inslag av tränade modeller. Och backar man i tiden så fattas ju de här besluten av handläggare i gång i tiden som nu kan utföra mer kvalificerade arbetsuppgifter. Och det är en resa som har pågått i 30 år. Mm. Och nu vill vi göra samma resa med AI, men det är lite svårare. Då behöver vi gå från ett automatiseringstänk till något annat. Att börja agera på data och bli det här datadrivna. Mm. Och vi kan väl gå till nästa bild här, Victoria. Det vi har lite exempel på, jag kan börja här med vår chatbot Skatti, och det var väl den egentligen som gav AI liksom ett litet ansikte på Skatteverket. Skatti tränas av 4 AI-tränare, så starten 2018 så har den svarat någonstans på 2 miljoner frågor här, Victoria, va? Mm. Och vår kundtjänst har kunnat lägga en tid på att hjälpa kunder med mer kvalificerade frågor. Annars är vår AI-förmåga ganska koncentrerat till olika former av textanalys. Och här har vi blivit ganska duktiga på det, Victoria. Ja, det har vi blivit. Och vi har 2 exempel här. Vi har bland annat övriga upplysningar. Det är den här lilla rutan på deklarationsblanketter eller e-tjänster såklart. Där man kan skriva lite vad som helst i. Och det gör folk också. Man skriver lite vad som helst i. Så att där, ibland står det glad påsk och ibland så deklarerar man försäljning av någon... fåmansbolag eller vad det kan vara som är komplicerat då. Så att där har vi då en algoritm som sorterar den här egentligen så att det kommer till rätt handläggare. Vi håller också lite lösningar för att validera ID-handlingar. Den är alldeles i starten där, Victoria. Vill du komma in med något mer här? Man kan väl säga att vi har haft lite olika ingångsvärden i alla de här olika testerna som vi har gjort. Och, om Skatti var att testa en ny teknik som faktiskt fanns på marknaden och se vad den skulle kunna ge Skatteverket, och så handlar validera ID-handlingar om att det kommer en ny lagstiftning. Där vi insåg ganska tidigt att vi kommer behöva hantera stora mängder data och information. Och det kommer också vara enormt resurskrävande att göra detta. Och vi var helt enkelt tvungna att hitta ett annat sätt att hantera det på. Och därmed då också testade vi då att skulle vi kunna ta hjälp av AI för att validera och riskvärdera de här ID-handlingarna. Men vi lyckas lite grann, inte alltid heller, Göran. Det är ju inte alltid, vi lyckas ju inte alltid heller. Vi har ju där det verkar som att pocken kanske funkar från början. Men vi lyckas inte få det i produktion. Mm. Som till exempel med fastighetsvärderingen. Vill du berätta lite kort bara om vad det är? Ja, det är väl lite legala frågor som ligger i botten runt det där. Vi har en lösning som gör det här ganska bra då. Betydligt bättre än den nuvarande värderingsmodellen har det visat sig när man jämför med faktiska försäljningspriser då. Men om man ska lämna det här, vad vi gör då, Victoria? Varför ska Skatteverket satsa på AI? Vi har ju redan högt förtroende och det går ju ganska bra. Så varför AI någonting för oss? Ja, det är en fråga som vi har diskuterat ganska länge, och den har ju dykt upp utifrån att vi faktiskt har prövat på lite olika textanalyser, vi har testat Skatti, vi har byggt upp den här förmågan ändå att faktiskt kunna utveckla modeller och algoritmer för AI. Men för att verkligen få det här att hända, som ju var det som egentligen var det här uppdraget då, som Göran och jag har jobbat med, det var ju att accelerera användningen av AI på Skatteverket i all verksamhetsutveckling. Och för att kunna göra det, då kände vi att ja, men det där var faktiskt en fråga som var otroligt viktig att kunna svara på. Varför ska Skatteverket använda AI? Och vi, efter mycket diskuterande och vi har lyssnat vad som händer i omvärlden och vi har diskuterat internt, så kom vi fram till och landade i att det handlar helt enkelt om förtroende. Skatteverket har ett jättehögt förtroende hos allmänheten och både företagare och privatpersoner och hos uppdragsgivaren. Men för att kunna behålla det här förtroendet i en framtid så måste vi också kunna dra nytta av ny teknik och följa med i utvecklingen. Och då blir också faktiskt användningen av AI ett sätt att både bibehålla och också faktiskt kanske kunna höja förtroendet ännu mer. Och precis som det står här på den här bilden så behöver vi naturligtvis kunna använda AI för att effektivisera verksamheten.
Och vi ska göra det med respekt för människors integritet, rättssäkerhet och jämlikhet. Och för att verkligen åstadkomma den här förändringen så behövdes det ett uttalande helt enkelt ifrån Skatteverkets ledningsgrupp där man gemensamt tar ställning till att AI är viktigt för Skatteverket att satsa på. Och i då den här AI-policyn som beslutades för, vad är det nu? Kan det vara 2 månader sedan skulle jag tro? Ungefär. Där sätter helt enkelt Skatteverkets ledningsgrupp ner ambitionen med AI på Skatteverket. Och nej, ska vi se, hade vi inte med den bilden idag ju. Men där säger man i alla fall att anledningen till att Skatteverket ska arbeta med AI det är för att stärka förtroendet hos allmänheten för Skatteverket. Och det vi ska göra det är att vi ska fokusera på framförallt 3 områden som vi tror kan hjälpa oss att stärka det här förtroendet. Dels så ska vi använda AI för att utveckla kundmötet. Vi ska också använda AI för att effektivisera vår verksamhet och göra den ännu mer rättssäker. Och vi ska använda AI för att förebygga och bekämpa fel och fusk. Och det ska vi göra då med de etiska aspekterna och hållbarhetsaspekterna naturligtvis i åtanke. Men det har ju långt ifrån varit en raksträcka från det att vi fick det här uppdraget att ta fram en AI-policy till dess att vi har en AI-policy på plats. Det tog ungefär 2,5 år. Så att det vi trodde skulle gå ganska snabbt och att vi kunde titta på befintliga modeller och så, det var inte alls så enkelt som vi trodde helt enkelt, utan det var många kurvor på vägen och vi körde tillbaka och fick köra framåt igen. Och det är väl en erfarenhet att ha med sig att det går kanske inte så snabbt och att det handlar mycket om den här som Conny var inne på och som även Anna var inne på tidigare. Att man behöver ha en ganska bred förståelse i organisationen för att tillsammans kunna landa ner i det här. Varför gör vi det här och varför är det viktigt för oss? Och än så länge, Göran, så kan man säga att vi är faktiskt bara i början. Ja, och grunden för AI är på något sätt i botten en digitaliserad verksamhet. Och man kan väl kanske inte särskilt säga att AI kan vara en turbo på digitaliseringen. Och Skatteverket har ju faktiskt befunnit sig i framkant så länge det handlar om att automatisera befintliga processer. Vilket också är jätteviktigt och AI kan användas till det också då. Men vägen in i framtiden här, anamma det här nya datadrivna, handlar mer om att bryta mönster, tänka om, tänka nytt och våga gå emot kanske hur en verksamhet fungerar nu och kanske har gjort under lång tid. Och här har det varit lite svårare då. Och vi inser ju att vi är bara i början på vår AI-resa och vi vet väl inte riktigt vad det nya kommer att innebära. Men vi vet att det kommer även att krävas mod och utmana och tänka nytt. Vi behöver liksom också förbättra, att vi behöver tillgång till data och vi behöver en förmåga kanske att hantera ostrukturerad data som vi inte kan idag. De legala aspekterna kommer också säkert att ställa till det under resans gång. Eller också på bägge håll samtidigt också att skydda medborgare och företag. Ledningens stöd är avgörande, tror vi, här för framtiden. Och sen när det kommer till framtiden då, Victoria, det är ofta man pratar mycket om att i framtiden kommer det vara si och i framtiden kommer det vara så. Liksom man kommer behöva annan kompetens i framtiden och det kommer behövas andra legala förutsättningar i framtiden. Men frågan man ska ställa sig, när börjar framtiden? Jag tror redan när den börjat då. Absolut. Men där tänkte vi faktiskt sluta med och väl egentligen säga att det inte alltid är som så att det är raka spåret och att man går rätt på rätt lösning från början, utan att en erfarenhet är just det här att det tar lite tid att liksom landa ner i det här, att få tillräcklig kunskap och en erfarenhet som vi gjorde väldigt tidigt i arbetet, Göran, får vi ju säga redan efter kanske några månader bara, det är ju att vi insåg att Skatteverket har en alldeles för låg kunskapsnivå generellt hos ledningsgrupp, hos cheferna i övrigt, hos medarbetare, hos verksamhetsutvecklare kring AI för att ens kunna ha en tillräckligt hög innovationsförmåga och kunna ta till sig och förstå hur kan vi använda den här nya tekniken. Och det är ju inte någonting som vi ens har hunnit hämta upp än så länge, utan där är ju en ständigt pågående process att höja kompetensen, att öka förståelsen för att på så sätt också kunna mer och mer dra nytta av AI och ta sig upp i den här mognadstrappan som Conny visade tidigare. Så att ett enträget och långsiktigt arbete skulle jag säga att det är.
Så där tänkte vi stanna. Perfekt. Och då faktiskt. Är det dags för dig att byta hatt också. Nu ska jag byta hatt. Ja, tack så mycket. Tack Göran. Tack. Tack Göran. Då skulle jag vilja välkomna Magnus Kjellberg från Västra Götalandsregionen. Nu! Ja, jättebra. Tack så mycket för jag fick komma hit. Eller fick komma hit hade jag sagt i vanliga fall. Tack så mycket för jag fick logga in på Zoom och presentera för er. Jättespännande. Jättekul att höra presentationerna hittills. Jag hoppas att det jag ska säga här om AI på Sahlgrenska universitetssjukhuset ska kanske inspirera eller i alla fall bli en grund för diskussion framöver här. Så att Magnus Kjellberg heter jag och jag är sektionsledare och leder en enhet som heter Digital forskning, utveckling och innovation på Sahlgrenska. Och i det vi gör i min lilla enhet då, på 5 personer är att vi egentligen testar. Ja, det går ut mycket ut på att testa nya digitala teknologier inom hälso- och sjukvård. Och AI är ju en där som vi har jobbat ganska hårt med senaste par åren egentligen. Så att det passar ganska bra att komma hit och prata lite om hur vi har resonerat fram till nu. Och kanske lämna er med någon liten cliffhanger i slutet också. För att ge en liten inflygning här på var jag jobbar i vilket sammanhang så är det ge lite kring Sahlgrenska universitetssjukhuset. Vi är ju ett stort sjukhus, 17 000 anställda, så vi är väldigt en stor arbetsgivare, stor organisation. Vi är ett specialistsjukhus för hela Västra Götalandsregionen då, med 1,7 miljoner invånare. Och jag tror vi har mer än 7 rikssjukvårdsuppdrag, nationella uppdrag nu, kanske 8 eller 9 så. Lite gammal slide tyvärr. Och sen är vi ett universitetssjukhus också, vilket gör att vi har en del av de resurserna vi lägger vi liksom i forskning också. Så att där, och det kommer jag komma till lite mer, men där jobbar vi mycket, där är mycket samarbeten på olika sätt. Och pratar vi liksom AI inom hälso- och sjukvård så kanske tänker jag att det kunde vara bra att ge lite exempel vad jag menar så man förstår så det inte blir för abstrakt. Så att, och längst upp till vänster där så är en typisk sån AI-tillämpning då att, liksom, att hjälpa till att tolka röntgenbilder egentligen. Och det finns även möjlighet att hjälpa till att ställa diagnos och vidare också. Så det finns många olika lösningar och algoritmer där. Men det är en sån väldigt tydlig. Och ett citat som man ofta säger, eller som jag har hört en del är ju så, AI won't replace radiologists, but radiologists who use AI will replace radiologists who don't. Och egentligen är väl det bara en slags eller betona kanske vad ni pratat om tidigare, att AI är ju ett verktyg i verktygslådan som man bör ju ta till sig för att liksom hänga med i utvecklingen. Sen har vi jobbar med EKG. Mitten bilden här försöker jag visa på att vi till exempel genomik, all den DNA-data som vi jobbar är ju extremt stora datamängder, så där behöver vi AI för att kunna hantera det. Journaldata, vi kommer mer till det, hur jobbar vi med text, fritexten i journalerna eller den strukturerade datan, vitalparametrar, så puls, syremättnad och så vidare. Saker och ting händer över tid. För en patient kan vi använda den informationen och det mönstret som bildas liksom för att kunna förutsäga någonting om den patienten. Här nere så har vi lite exempel på hur vi som mer generiska applikationer, till exempel planering, logistik, kanske schemaläggning, optimering och sånt. Det är också något där AI och data, att jobba datadrivet, är väldigt centralt. Vi har jobbat året med att få upp vår RPA, Robot Process Automation-portfölj. Så där har vi ganska många projekt nu där vi liksom pilotar åtminstone. Och känns som det finns stora möjligheter där att automatisera en hel del. Kanske inte så mycket ett AI, men i alla fall en slags automatisering som är intressant. Vi har ju chatbots också. Senast nu i corona så hade vi en corona-chatbot som man kunde chatta med via VGRs hemsida. Så det här är några exempel så för att ge er liksom, för att få er på banan kring vad jag menar när jag pratar AI. Så att för ett par år sedan då när vi började så funderade jag mer kring AI och fokusera på AI-utvecklingen här som egentligen kommit från sjukhusledningen, kan man säga. Att sjukhusledningen supportar den här AI-satsningen till 100% och är väldigt liksom pro-innovation och digitalisering och så vidare också, vilket är väldigt positivt för oss som jobbar inom det här och positivt i allmänhet, tänker jag. Men när vi började med det här så kände vi att vi hade nog inte full koll på vad som hände AI-mässigt. Vi trodde att det var ganska dåligt vad gäller AI-projekt och AI-lösningar som användes. Så vi gjorde en inventering i början av 2020
Och vi såg att vi hade ganska många projekt liksom som var igång. Så vi har 60 projekt, 50 forskare eller kliniker då som jobbade inom de här projekten. Och vi behöver inte titta på den här. Det som är kanske värt att betona här är väl att det gröna här är inom diagnostikområdet. Och de allra största staplarna är projekt inom bilddiagnostik. Då. Så att det är väl, det är väl tydligt att just bildanalys har kommit ganska långt. Och ganska moget. Men att vi hade projekt över i princip hela sjukhuset. Och det som är också kanske tydligt här, det är väl att vi har, alltså vi är ett universitetssjukhus, vi har forskare, så att därför sker mycket av de här initiativen är liksom sker ute i verksamheterna. De är autonoma forskare som söker egna forskningsmedel, startar egna projekt, inte nödvändigtvis styrt liksom uppifrån sjukhusledningen och så vidare. Vilket gjorde att det var väldigt viktigt för oss att ha gjort den här inventeringen när vi startade upp här. När vi också tittade, vi tog också in lite information om vad de här personerna kände att de behövde för så att vi kunde stödja ytterligare AI, utvecklingen av AI, AI helt enkelt. Och AI-kompetens kom ju väldigt högt, och då pratar man inte om kanske den här kunskapen om AI, utan mer liksom hands-on, muttrar och skruvar, hur gör vi för att verkligen koppla ihop de här datasätten och processa datan, bygga maskininlärningsmodeller och så vidare. Så att det är väl egentligen det jag tänkte fokusera lite grann på nu. Just hur tillhandahåller vi den här AI-kompetensen då som efterfrågas i vår verksamhet. Och en viktig del för oss är att just det här med samverkan med externa parter. Vi har ju liksom historiskt kanske förlitat oss ganska mycket på det och bygger vidare på det också. Så till exempel Sahlgrenska akademin där vid Göteborgs universitet är en väldigt naturlig koppling där, i och med att det är många av de överläkare och liknande som jobbar hos oss på sjukhuset också är professorer och liknande på Sahlgrenska akademin. Och där har vi folk som jobbar, vana att jobba med statistik och liknande, som är närbesläktat kanske med AI kan man väl säga på något sätt. Vi har ju även Chalmers tekniska högskola hos oss där vi, eller i Göteborg här, där vi liksom samarbetar ganska tätt med lite olika organisationer. Jag kommer nämna mer om Chalmers AI Research Center här snart. AI Sweden förstås kommer jag också prata mer om. Gotia Forum för klinisk forskning. Vi behöver ju testa det här AI-algoritmerna liksom på att validera dem i kliniska försök. Det är jätteviktigt att vi har kontakt med Gotia Forum då för att kunna göra det. Eller med någon som kan hjälpa oss med klinisk forskning så att vi gör det på korrekt sätt. Sahlgrenska Science Park är en slags små och medelstora företag där, som startups och liknande, som där som vi kan koppla samman olika verksamheter hos oss med de här små startupsen, för de kan testa sina lösningar hos oss. Vi har även innovationsplattformen då som en väg in för externa leverantörer som ska komma till oss och när man vill liksom testa sin, vill hitta möjliga potentiella kunder eller samverkanspartner hos oss. Och sen samarbetar vi förstås med näringslivet. Jag kommer nämna mer om några av de här boxarna framöver här. Så Chalmers då, så är vi tillsammans en så kallad core partner där i Chalmers AI Research Center. Så vi jobbar ju tillsammans med Ericsson, Volvo Cars och AB Volvo och även SEF då, som är också ett bil automotive företag i Göteborg här. Så att vi, exempel på saker som vi har gjort hittills har varit att vi har haft gemensamma workshops. Vi har flera gemensamma FoU-projekt där det är Chalmers-forskare, AI-forskare som jobbar tillsammans med kliniska forskare eller kliniska verksamheter hos oss. Vi har även skapat en gemensam forskningsagenda när vi liksom tittat ut gemensamma fokusområden som vi tror att där vi ska jobba mer på. Så att det är liksom diagnostik, bildanalys, administration är ju inte minst viktigt ska jag säga, klinisk, och så beslutsstödsystem och så vidare. AI Sweden måste jag också nämna. Där så är ju mer kanske, om Chalmers var mer tydliga som projekt där vi gör saker just för tillfället eller stödjer liksom kliniska frågeställningar, så är kanske det som vi gör med AI Sweden mer så här möjliggörare och stödplattformar och liknande, så informationsdriven vård. Svenskt medicinskt språkdatalab, vi bygger upp en slags plattform för att kunna hantera medicinsk text och journaltext till exempel. Vi jobbar ju mycket, alltså patientdata, det är känslig data vi jobbar med. Decentraliserad AI och federerad learning som det heter är
än några metoder, tekniska metoder som man hoppas ska kunna, där vi hoppas att vi ska kunna undvika en del av den här integritetsproblematiken genom att använda dem. Så vi kan dela modeller med varandra istället för att dela data. Och sen igår faktiskt så har vi också, är vi också med i något som heter ett graduate program for future leaders in AI tillsammans med AstraZeneca och Sensact som också är som ett företag med självkörande bilar här i Göteborg där vi liksom försöker attrahera talanger från EU att komma till Sverige och Göteborg för att jobba med AI. Näringsliv är också en sån. Ett exempel där är ju där vi har jobbat tillsammans med Telia och Ericsson under covid-perioden här för att kunna titta på använda mobilnätsdata egentligen och Ericssons, och där har Ericssons AI, en av Ericssons AI research teams egentligen jobbat med den datan och på så sätt har vi kunnat, utan att gå in på några detaljer då, så har det hjälpt i alla fall våran planering runt covidvården och hur många covidvårdplatser och IVA-platser vi ska ha. Sahlgrenska Science Park har ju nämnt tidigare kring små och medelstora företag. Och sen är, tänker jag också konsulter. Det är någonting som vi har förlitat oss ganska mycket på tidigare. Och definitivt något som vi kommer fortsätta med också. Det är ju liksom välspecificerade uppdrag till exempel. Antingen timmar eller påtagande. Men att jag tror att vi som organisation har varit ganska dåliga. Både dåliga beställare och dåliga mottagare av sådana här konsultuppdrag. Vilket gjort att det har blivit mycket. Vi har tappat väldigt mycket och de här har mest blivit liggande i skrivbordslådan efteråt tyvärr. Så att jag tror att vi har ett jobb där att göra för att bli bättre. Ja, bättre både beställare och mottagare helt enkelt av de här uppdragen. Och ett steg nu som SU tar här, det är väl att skapa ett kompetenscentrum AI här. Så att det är 1 september så har vi invigning på det här och tanken är då att det här kompetenscentrum AI ska fokusera, liksom sker ett fokus kring just AI-frågor och där är några delar är liksom just det här omvärldsbevakning och strategi som är väldigt viktigt förstås för oss. Och vad ska vi fokusera på framåt? Sen lite mer det här operativa, just att det som saknades som i inventeringen och som jag nämnt tidigare lite hur vi försökt lösa med samverkan och liknande, det är ju AI-kompetens, men där tror vi också att vi just det här med samverkan och konsulter blir ju väldigt projektbundna. Så när projektet avslutas så försvinner kompetensen från oss. Och jag tror att vi behöver en viss kontinuitet här. Så vi har anställt några så kallade data scientists, då, liksom algoritmutvecklare kan man väl kalla det. Så vi har en viss kärngrupp kring AI-kompetens som kan stå för kontinuitet då. Sen också AI-kompetens vad gäller verksamhetsutveckling. Vilka möjligheter finns det liksom ute i verksamheter att nyttja AI på olika sätt? Det är ju inte minst viktigt. Sen har vi ju flera olika stödfunktioner, stödaktiviteter som att driva AI-projekt behöver nyttja sig av. Men som inte nödvändigtvis, liksom, som redan finns som stödfunktioner hos oss. Så vi har ju IT-avdelning som kan stå för IT-infrastrukturen. Och där så har ju varit lite trögt tidigare, men det har blivit väldigt fart nu. De har nog inte varit helt vana vid den typen av behov som vi har från vårt håll. Men där har vi sett väldigt positiva stämningar nu. Och vi har fått liksom beräkningskraft i form av GPU och så vidare på servrar. Så det blir bra. Vi har dataåtkomst som vi pratat om tidigare. Det är väldigt viktigt. Där har vi en utdataenhet till exempel som stödjer det. Avtal och juridik. Mycket frågor kring juridiska frågor, både patientdatalagen, GDPR, hälso- och sjukvårdslag. Vi har så många olika lagrum att förhålla oss till, väldigt komplext. Kommunikation förstås, både internt, liksom kommunicera på intranät och så vidare till medarbetare, men också kommunicera externt för att kanske skapa nya samverkan och partnerskap. Och förstås förändringsledning, den är ganska liten, eller alla plupparna är ungefär lika stora här, men att det jag tror egentligen är väl att förändringsledningen kommer nog vara en ganska stor bit av det här och som vi pratat om tidigare att de tekniska bitarna kanske inte är så stora utan just att få till den här förändringen i verksamheten är nog en av de stora hindren framöver och som vi kommer behöva jobba med. Och det är ju samma som vi ser kring digitalisering i allmänhet eller andra förändrat arbetssätt i allmänhet tänker jag. Så att
Det här är någonting som vi startar 1 september och jag tänker att jag kan ju återkomma om ett par, tre år och kanske förklara hur pass bra eller dåligt det här, den här kompetenscentrum AI var på att stödja AI-utvecklingen på SU. Men jag tänker att det här kanske kan vara en bra grund i alla fall att skapa lite tankar och sånt och även dialog. Så tack så mycket för mig. Tack så jättemycket Magnus, det var intressant att höra och det där vill vi ju jättegärna veta mer om så småningom när ni väl har kommit igång med det här kompetenscentret. Det låter jätteintressant och ett bra grepp att samla allt på ett och samma ställe. Tack så jättemycket. Nu ska vi gå vidare här och jag hälsar Mikael Karlberg Lax från Skellefteå kommun. Välkommen in. Nu ska vi se. Är vi med? Ja. På bild är det, men du är lysande. Ja. Allting flyter på bra idag. Ja. Ja, men precis. Mikael Karlberg Lax, jag är CIO på Skellefteå kommun. Jag tänkte ge lite grann kommunperspektivet. Och det är en spännande tid att bo och verka i norra Sverige just nu med tanke på de stora industrietableringar som sker just nu. Det är här vi ser omställningen mot den hållbara industrin men också den hållbara energiförsörjningen. Och det här tillväxten som vi ser i Skellefteå nu, vi ska växa med ett antal tiotusentals invånare på ett väldigt kort tid. Det här genererar en hel del växtverk. Just nu investerar vi faktiskt mest per capita i hela Sverige i just Skellefteå. Den här siffran 60 miljarder ser jag ju när jag tittar inför den här presentationen att det är ju för lite. Det har ju tillat in ett antal ytterligare miljarder nu de här senaste veckorna. Samtidigt som flera andra stora etableringar. Men det här är ju en bra drivkraft egentligen för omställning. Det är ju en kris, men en bra typ av kris som kan trigga oss i den här omställningen. Men den siffra jag ändå har med mig i de allra flesta fall när, liksom när vi pratar med omvärlden och samarbetar med andra är den här siffran 16 000. Hälften av Sveriges kommuner har färre än 16 000 invånare. Och jag tänker det är viktigt att vi har med oss de här för det är ändå med våra invånare i Sverige den största andelen av kontakt sker ändå med de svenska kommunerna. Och de här kommunerna som ligger nu under 16 000, de kan vara otroligt innovativa och de kan agera väldigt fort på ett annat sätt än vad de större kommunerna kan göra. Det är närmare till besluten, det är lättare att samla folk och liksom staka ut en riktning tillsammans och få saker att hända. Men samtidigt finns det ju andra förutsättningar som kanske inte är lika gynnsamma. Dels utifrån vad gäller kompetensförsörjning, förmågan att anställa och rekrytera ny kompetens, men också finansiering. Så jag tänker att för oss kommuner så kommer det väldigt mycket handlar om vår förmåga att samverka och bygga tillsammans. Vi genererar nog för lite data själv för att kunna bygga våra egna modeller. Vi behöver kunna bygga och träna modeller tillsammans så att vi ska kunna få den här tillförlitligheten och liksom bibehålla den här förtroendet som vi behöver för att kunna utföra vårt uppdrag. Så det är viktigt för er som inte är en kommun men som vill jobba med kommunen att ta med liksom den här, liksom vilka typer av förutsättningar som finns i det här landskapet. Och Conny var lite grann inne på det och Anna lite grann också att det här med AI, ja, begreppet i sig kan ju leda till en hel del liksom diskussioner. Vad är det egentligen, vad innefattar det? Det kan kännas lite avlägset och man möts liksom av de här två olika bilderna i media och framförallt med tv och böckerproduktion så är ju liksom det här dystopiska eller utopiska beroende på hur man ser på den och visionen av generell AI som vi är på väg mot och som kanske kommer komma dit ganska fort om man tror på en del som jobbar inom det här området. Men sen har vi på andra sidan då det vi faktiskt gör här och nu som är ganska smala och specifika tillämpningar. Och min favorit är ju kanske den här Jolly Roger Telephone Company som egentligen går ut på att hålla telefonförsäljare sysselsatt så länge som möjligt. Man kan liksom boka olika personas som ska upprätthålla en dialog med den här telefonförsäljaren så långt som möjligt. Det är någon typ av tillämpningar som vi kanske ser idag. Och den här vägen hur vi ska gå från de här specifika tillämpningarna till den här liksom generella AI, ja, men den kanske inte riktigt helt tydlig än liksom hur vi ska ta oss dit. Så jag tänkte dela lite exempel så där från vardagen. En av de frågeställningar som vi inte har svarat på i Skellefteå men som vi stöter på nu är att vi jobbar ju väldigt mycket med AI-lösningar som är byggt in i produkter. Där vi inte bygger dem själva. I vissa fall bygger vi dem själva. Men i många fall så är det med en del i en produkt som vi upphandlar av en leverantör. Och då kommer vi till frågan här, vem äger vad? Och
ofta så sker ju träningen i våran interaktion med systemet. Det är inte så att vi matar in datan, utan vi interagerar med själva lösningen när vi utför, alltså våra anställda när vi jobbar. Så vi tränar ju någon annans AI. Och vad händer då när vi ska byta? Vi har ju lagen om offentlig upphandling. Vi ska ju konkurrensutsätta våra lösningar efter en viss tid. Det här är ju väldigt bra, det ska vi försöka göra. Men hur byter vi då? När vi har tränat någon annans AI. Och kommer den nya fram till samma resultat? Det här är ju helt nya typer av frågeställningar som vi måste, som vi stöter på och som vi måste jobba med. Och lite andra exempel från vardagen här som vi står inför nu. Vi kan prata mycket om AI som vi vill, men om vi inte får ut datan ur systemen. Här är ett citat som jag tror att många kanske känner igen från vardagen. Att få ut de här systemen. Svenska kommuner, vi har ett otroligt brett uppdrag. Och alla kommuner har ju i princip samma uppdrag. Så vi har ju en ganska bred flora med olika system. Med kanske i vissa fall förhållandevis få användare. Mellan 200-400 system ska jag väl tro att vi ligger på någonstans. Att få ur informationen ur de här systemen. Nästa exempel då, ja, men även om vi får ut den så får vi oftast det här då från leverantören. Att när vi vill börja jobba med den, ja, men det kostar extra att hämta ut den. Och djävulen sitter oftast i detaljerna här. Då, att, ja, men i vissa fall vill vi få ut ganska stora datamängder. Men det vi har i realiteten är API-er där vi kan få, liksom, vi kan få lite snuttar av den här informationen. Men att bygga den kompletta databyn. Men det blir ju ett ganska, vi har liksom inte tabelluppslagningsfunktioner, utan vi har lite API och så får vi bygga våra egna informationsmodeller. Det blir väldigt kostnadsdrivande, de här frågeställningarna. Så det är en utmaning som vi står liksom här inför i barnen, så att säga. Och en annan fråga som bland annat Anna var inne på, det här med datakvalitet. Det här är också ett exempel på verkligheten. Armatur och ljuspunkter förklarar väl sig själv relativt väl, i alla fall titlarna. Ja, men Armatur och 2041 ljuspunkter, ja men okej, det verkar ju ganska rätt och fint. Men 90-stjärna-stjärna, vad betyder det när det gäller år? Och 16+6+34, kan det vara så att personen som skrev det kanske hade en tanke bakom varför man inte summerade det här? Och mycket riktigt så är det så, det fanns en tanke. 16+6+34, det finns tre olika watt-tal på de här armaturerna. Så det fanns en idé bakom varför man skrev det så här. Men det är inte uppenbart tydligt när man ska liksom mata in den här datan i en modell. Det krävs en hel del städning och liksom formatering. Och 31 parentes 36, vad är det? Men det vet ju kanske ingen riktigt. Så det här är de frågorna som jag känner att vi behöver plocka in och jobba med de här frågorna ganska konkret. Och känna att ja, men när vi jobbar med kvalitet, när vi jobbar med tillgång, ja, men då skapar vi också förutsättningar att fungera i ett ekosystem. Vi kan bli en del, även om vi kanske inte leder av utvecklingen. Ja, men då kan vi i alla fall följa den, för vi har god tillgång till vår data och den har hög kvalitet. Sen kan vi förlita oss på andra aktörer att komma in och innovera och jobba med modeller och själva tillämpningarna. Sen finns det ju liksom andra aspekter som är riktigt, riktigt häftiga, där vi också ligger väldigt mycket i framkant. Och det här är ett projekt som heter Internet of Things inom vård och omsorg, som är en kombination av IoT och AI. Och den går egentligen ut på att du har en mängd sensorer monterade i en lägenhet. Och de här sensorerna, med hjälp av data man sammanställer dem, så kan man skapa liksom en modell över en, till exempel en morgonrutin. Och då kan man göra så här, när man har tränat den här en liten stund, ja, men då kommer vi hitta avvikelser då i morgonrutin. Och det kan vara så att ja, men om farfar eller farmor kanske inte har gjort det där morgonkaffet då, som de brukar göra, kan man se på energiförbrukningen då på kaffekokaren. Ja, men det kanske går en notis då till familjen att ja, men nu har det hänt en liten avvikelse. Då kan vi ringa och bara kolla hur läget är. Nu här döljs det ju massa intressanta etiska frågeställningar, men liksom nyttopotentialen är ganska intressant ändå på att liksom kunna jobba med den här typen av liksom rutiner och bygga modeller utifrån det. Nu det här, det som är extra spännande med det här, att det här är ju inte ett enskilt system. Utan sensorerna har vi tre olika leverantörer. Vi har ett universitet som står med testsensorer. Vi har två leverantörer av den mer traditionella välfärdstekniken som levererar olika typer av data beroende på vilken typ av pryl de har stoppat in i hemmet. Sen har vi en fjärde aktör som är den som kommer in och bygger den här AI-modellen. Och det är ju här vi som kommun vill vara inne och jobba, att tillgängliggöra data som vi har från en applikation och låta andra aktörer komma in och bygga helt nya affärsmodeller. Och det här företaget som har jobbat med själva modellen här, det är en liten startup med en handfull personer som är riktigt duktiga på det här med AI. Men de hade inte kunnat bygga den här lösningen om inte vi hade kunnat liksom presentera det här ekosystemet
Och här stöter vi också på jättemånga intressanta frågeställningar som affärsmodeller. Hur säkerställer vi att alla på något sätt kan tjäna pengar på det här och undvika inlåsningseffekter? Så jättespännande tillämpningar. Och det kan jag säga att i princip alla våra verksamheter har någon form av liksom antingen test men också i viss form av drift eller uppskalning av sina AI-lösningar. Så det händer verkligen här och nu. Och det här exemplet tycker jag också är intressant. Det finns en intressant forskningsrapport där som visar på hur man kan göra en AI som vinkännare i princip som kan rekommendera bra viner. Och vi kan göra sensorer som mäter kemiska egenskaper i vinet. Men det viktigaste kommer egentligen här i slutet. Alltså vem har vi som betygsätter? Det är ju liksom våra vinkännare. Och vi hade en liten intern diskussion. Liksom, men ska vi anställa AI-experter? Nej, antalet AI-experter i Skellefteå kommun kanske ska vara noll. Men vi ska ju se till att liksom hitta våra vinkännare. Vilka är de här som kan vår verksamhet, som liksom vet vilken information som är avgörande för att skapa ett önskat resultat? Sen AI-experterna, men då ska vi jobba med ett ekosystem, till exempel som partnerskap inom AI Sweden till exempel, och mycket som det som Magnus lyfte. Vi ska fokusera på invånarna och deras behov och säkerställa att vi kan kolla av den här AI att den levererar ett tillförlitligt resultat. Och där kan vi liksom sammanfatta lite grann våran, alltså komponenter i våran strategi, även om vi inte har en specifik AI-strategi som vi ser bidrar till att vi ska lyckas. Kvalitet, tillgång och det här med ägarskap. Alltså hur jobbar vi? Idag har de flesta kommuner har en systemförvaltningsmodell som beskriver hur vi ska ta hand om våra system. Att systemen har en ägare. Men den här systemförvaltningsmodellen, den är ju kanske ypperlig att utveckla till en informationsförvaltningsmodell där vi säkerställer att informationen också har en ägare. Vem bestämmer över definitionen av en sjukdag till exempel? Det är ju en jätteintressant frågeställning att liksom jobba med. Att standardisera och liksom skapa ordning i viktiga termer och begrepp. Och så frågan kring etik och integritet som många föregående talare här har tagit upp. Och ett väldigt lättillgängligt sätt är ju kanske att använda det här fina ramverket som har tagits fram av EUs expertgrupp kring AI. Här finns det en jättefin checklista. Hur man kan säkerställa att man, liksom, man i alla fall tänkt igenom vad det kan få för effekter på invånare när vi plockar in en AI. Vi kan ganska snabbt komma igång med etik- och integritetsarbetet bara med att börja tillämpa den här checklistan vid upphandling. Då börjar vi skapa liksom en checkpunkt där vi i alla fall lyfter de här frågorna. För de kan lätt kännas lite övermäktiga annars. Men ska vi liksom baxa i land det här konceptet själva? Nej, men det finns ju mycket fantastiskt där ute. Och så femte dimensionen är egentligen de här nycklarna. Vi behöver hitta ett sätt att gå från att jobba småskaligt med data till att jobba lite mer. Vi behöver kunna koppla ihop viktiga datamängder med varandra och jobba lite mer storskaligt. Ja, vi har ju några jätteintressanta viktiga nycklar här. Begrepp som person, process, organisation och plats. Ja, men vad bra, vi kom igång och jobbar med dem och liksom definierar begreppet av en anställd. Vad är definitionen av det? Vad är liksom attributen? Klockrent att engagera liksom HR-chefen i det arbetet. Och då är vi liksom på gång och skapar de här förutsättningarna. Och allt bygger då på människorna, alltså våra vinkännare. Och det ska inte vara AI-experter utan det handlar om att jobba mycket med ekosystemet. Men även då om vi har liksom vi känner att vi har en god plan och strategi själva så är det här en resa som är en lagsport. Bilden här på scenen här, killen i glasögon heter Tommy och han står ju då och tar emot pris för Skellefteås arbete med ansiktsigenkänning i skolan. Och flera av er vet ju kanske hur historien gick. Det här var nog kanske det bästa projekt jag har sett ur ett integritets- och säkerhetsperspektiv. För det var det som låg först och främst på bordet. Tekniken kom egentligen sist. Men det som hände var ju att inte bara så vann vi liksom, vi var först ut för att testa det här nu i skolan. Vi var också först ut i Sverige med att få sanktionsavgift utifrån nya lagstiftning, GDPR. Med facit i hand så tycker jag att det här var 200 000 väl investerade kronor. För helt plötsligt fick 289 andra kommuner fick väldigt tydligt vad är okej, vad är inte okej. En annan effekt som kom ut var här att Tommy, han som stod på scenen, och det var inte bara han som jobbade med det här, det var ju ett stort team, men han var ändå viktig drivkraft. Hans kontaktnät växte ju explosionsartat. För nu kom det ju fram en massa innovatörer med idéer hur man kunde lösa de här problemen, de etiska och integritetsmässiga problemen. Så det triggar ju liksom en innovationsprocess i hela Sverige i princip, liksom den här händelsen. Och liksom alla de nationella, vi hade SKR och alla liksom slöt upp nationellt att tillsammans, vi kände verkligen att vi jobbade tillsammans med den här svåra frågeställningen. Det var liksom inte ett,
det här liksom, oj, nu har ni gjort någonting dåligt, utan okej, vad kan vi lära oss av det här tillsammans? Det tyckte jag var verkligen jättefint, det borde väldigt väl. Och vår utbildningsverksamhet, jag vill verkligen lyfta fram dem, för de kliver ju vidare hela tiden inom det här området och plöjer ny mark med de här lärdomarna i bakfickan. Så jag hoppas att jag kunnat dela någonting matnyttigt, så jag hoppas att det är några av mindre organisationer här som känner att oj, det här med AI kanske känns lite så här svårt ibland, att det kanske är ganska enkelt att komma igång ändå. Så tack för mig. Tack så jättemycket Mikael, och väldigt intressanta perspektiv, och jag tycker också att du så bra fångar det här som vi lite grann inledde med, det här med att det krävs att man delar erfarenheter med varandra, men också att man faktiskt kan se var kan vi kroka arm någonstans för att faktiskt lyckas med det här. Och man behöver inte, det är inte ensam är stark, absolut inte, utan det gäller att hitta de där bra samarbetspartners. Nu tänkte vi att vi ska ägna en liten stund åt att bjuda in alla talare till en paneldiskussion. Och jag vet ju Patrik att det har kommit in en del frågeställningar. Så vi ska börja med att adressera dem, tänkte vi. Det här är en fråga till som kom när Conny presenterade. Så jag kan anta att det är till honom. Och det gäller Untenemens modell. En Örjan Scheller som undrar hur pass evidensbaserad den modellen är. Vad bygger den på? Ja, det är intressant, för det är fler som har frågat just den grejen. Vad den är baserad på är helt enkelt faktiskt mer erfarenhetsbaserat än evidensbaserat, men den är också avcheckad, eller om man ska säga så, med ett antal olika institut, och även med Google och Microsofts, deras AI-avdelning har kollat på detta. Och jag tycker det man ska ta med sig är det är liksom det är frågeställningar som de har sett som kommer genom deras erfarenhet som de jobbat med i många år. Och det är också de här 8 länderna som samarbetar kring detta. Så att vi har ett månatligt möte där vi har precis gjort det nu, att vi har infört nya frågor som kommer då från de olika länderna, där man stöter och blöter. Det är en ganska liksom rigorös process faktiskt, vad det är som får vara med och hur det kan påverka modellen. Men som sagt, efter sommaren så kommer den finnas tillgänglig, så ni kommer alla kunna få tillgång till den och börja titta mer. Vad är det här för typ av frågor, och ställa er egna liksom syn på det. Men, tänker jag bara en gissning. Den är ju, det handlar ju till mycket om verksamhetsutveckling, och det har ju där finns det mycket data som styr just verksamhetsutvecklingsaspekten av det hela. Och kring AI. Från Olle Bergdahl har ställt en fråga som du egentligen har svarat på. Men jag tänkte att vi kan plocka upp den ändå, Conny. Och den ställer jag väl egentligen till alla i panelen. Och det handlar om hur barriärer, hinder och utmaningar kopplat till AI är lika de utmaningar som är kopplat till allmän digitalisering. Liksom, vad är skillnaden mellan AI-implementering och allmän digitalisering? Var finns det några specifika utmaningar när det gäller organisation, kultur, ledarskap i en AI-implementering? Jag gör så här, jag lämnar över den till andra eftersom jag har skrivit ett ganska långt svar som alla kan läsa. Jag såg det, jag tänkte att jag läsa svaret, för då kommer jag därifrån. Så släpper jag in de andra och kommenterar på det. Och känner jag att någonting inte kommit upp, så kan jag göra någon slutkommentar. Är det någon av varandra som... Mikael, du som var sist in kan ju gå först. Jag kan väl prova i alla fall, för jag ändå reflekterar mycket över det. När jag såg Conny, du presenterade bland annat din modell och den här processen, det ser jag stor likhet med vår liksom, verksamhetsutvecklingsprocess, och liksom försöka hitta det. Vad är unikt för AI? Och i alla fall 2 saker sticker ut för mig. Dels handlar det om liksom bristen på transparens. Alltså när det gäller ett system eller en e-tjänst till exempel, vi kan ju gå in och följa precis den här e-tjänsten, liksom vilka steg de går igenom. Det är ganska lätt att fundera på att ta fel. Transparens finns ju inte riktigt i en AI-lösning. Och den andra frågan är ju liksom, alltså lite grann kring datahantering, alltså skalan och storskaligheten på det är ju på ett helt annat sätt än det vi har jobbat någonsin tidigare. Skalan på informationshantering, och här har vi en liten utmaning att just, ja, men skalbarhetsfaktorn tror jag är en
någonting vi måste jobba på. Men det gagnas vi också när vi ska jobba med automation och e-tjänstutveckling, analys och BI generellt, så tror jag vi gagnas av att jobba just mot AI, för då stärks många av våra andra förmågor. Magnus, Anna, har ni någonting att tillägga till det? Min reflektion är väl att det är väldigt, väldigt mycket som stämmer överens mellan digitalisering och AI. Liksom. Men att det som skiljer AI, tänker jag väl, är att AI ska försöka efterlikna något mänskligt beslutsfattande på något sätt. Och att liksom fatta komplexa beslut, vilket är, ja, är någonting vi famlar i. Liksom. Det är svårt för oss att hantera. Så det är väl där jag tänker att vi som skiljer åt, och där vi liksom inte riktigt är på platsen eller är på banan än. Jag håller helt med dig där, Magnus, i det, för att det, och jag menar, om jag tänker AI, nu är vi ju ute under industrialismen, då ersatte vi liksom människans muskler. Nu under den här tiden när vi pratar om AI, nu ersätter vi människans hjärna på något vis, och nu har vi ett helt annat, en helt annan komplexitet, och människor är ju inte rationella när vi fattar beslut. Samtidigt som vi nu vill skapa AI-modeller som ska vara rationella och databaserade. Och det gör ju att vi kommer att få en helt annan typ av beslutsfattande som kommer att vara, vi kommer att ha en bristande, alltså, jag vill säga, mänsklig aspekt på det hela. För många gånger när vi fattar beslut, ja, men vi väger in så många saker, och det är liksom nyanser i saker och ting när vi väger in beslut. Jag tror att det här kommer att bli att vi kommer att bli väldigt mycket mer, alltså jag ser en risk, jag ser inte att det kommer att bli så, jag ser en risk att vi kommer att hamna i ett samhälle där det blir faktabaserat och rationellt. Och det tar bort lite grann av medmänskligheten, tror jag. Men det är min spekulation. En reflektion från min sida, när jag sätter på mig min skatteverkshatt lite grann här, är väl också det här att det på något sätt ändå är lite nytt, det här med att vi inte klarar av att genomföra den här transformationen eller dra nytta av den här tekniken på egen hand. Skatteverket har ju en tradition av att vara väldigt, men duktiga på att klara sig själva, på att vi kan bäst själva, vi gör det gärna själva, för vi vet ändå bäst. Vi kan regelverken, vi vet vad vi har för data och hur våra system ser ut. Men att det kommer inte gå att göra det själva i en framtid, och vi kommer inte heller klara oss på den datan som vi har, utan vi kommer vara tvungna för att hitta de här tjänsterna och lösningarna som faktiskt effektiviserar både för den interna verksamheten, men också naturligtvis för samhället i stort, så måste vi dela och ta hjälp av andras data och dra nytta av den också. Och det är också någonting som ändå är relativt nytt och faktiskt innebär en del svårigheter än så länge. Så det tycker jag ändå är någonting där man liksom i sitt kulturella arv får vänja sig vid att man behöver sträcka ut en hand. Det är väl någonting som ändå är lite nytt, tycker jag. Om jag får tillägga det, för jag tyckte Magnus och Anna tog upp mycket av de grejerna som jag skrev där, så det var jätteintressant, men i slutändan var en diskussion där, för det var jätteroligt, det var några som svarade tillbaka där, så blir det till slut nästan en filosofisk fråga kring det hela också, för vad som händer just det att vi försöker då förstå mer om hur vårt egna rationaliserande och tänkande fungerar. Och ju mer vi gör det, desto mer inser vi att vi är ju också bara massa svarta lådor som inte alls är liksom rationella, eller gör så mycket inbyggd bias och grejer också. Det är ganska nästan otrevligt för en del att inse att vi inte alls var så liksom datadrivna och evidensbaserade och allting vad det är. Utan, så det är liksom, AI fungerar nästan som den här spegeln som vi håller upp för oss själva och ser vilka är vi då och ser att vi inte är där. Och det andra är väl rent just det här, den tekniska biten, just att AI är ju extremt komplext som teknik, om man ska säga så ändå. Men det som är lite jobbigt då, det är ju att för gemene man så är det ganska svårt att fatta vad som händer där. Och även för mig som ändå lite insatt i det, så är det ganska svårt att fatta. Medan när internet kom och liksom när mobilen kom, så blev det så, det var så enkelt att förstå vad är det? Om jag klickar på en ikon på min mobil och det kommer upp någonting. Det var liksom inget svårt att förstå rent liksom rationellt och förstå det. Så att vi känner oss lite dumma också inför AI, liksom vad det är. Och det är också lite skrämmande osäkerhet. Så att det finns flera just det här osäkerhetsfaktorer som jag tror slår till våra försvarsmekanismer i det hela. Mikael, du har räckt upp handen digitalt till och med. Ja, precis. en observation som jag tycker ändå, jag vill dela med mig, det finns en ganska stark sense of urgency i det här arbetet just med AI.
För risken är att de blir som offentlig sektor inte följer med våra invånares behov är att de springer förbi oss. Och något som gjorde det väldigt tydligt för mig var ju när Google demade sin AI-tjänst som liksom kunde ringa och boka ett bord på en restaurang eller boka en klipptid. Och tänker jag att ja, men vi i Skellefteå, vi var ju tidigare i Sverige med att införa en väg in via en gemensam kundtjänst. Så vi kunde jobba datadrivet med att förstå invånarnas behov ganska länge. Men om inte vi är snabba nog, helt plötsligt har vi en massa människor som sitter och pratar med AI-lösningar och robotar som ringer in till oss. Alltså om inte vi ställer om tillräckligt snabbt så har vi människor som pratar med medborgarnas AI-lösningar. För medborgarna kommer vara mycket snabbare att ta upp den här tekniktrenderna. Så liksom, vi måste jobba på ganska fort att kunna möta de här behoven. För ja, men förväntningarna finns där. Utvecklingen går så himla fort. Jag kan bara instämma. Det gäller att fortsätta vara relevant även i framtiden. Förlåt Anna, du hade en kommentar. Ja, men jag tänker så här, när vi har liksom det, den argumentationen, alltså, och jag håller med, jag menar, visst, det är ju så, tekniken kommer ju driva på viss utveckling och sådär. Men det är också lätt att vi också glömmer bort de personer som inte skulle använda en AI-lösning som skulle ringa in till er en kundtjänst på Skellefteå kommun till exempel. Alltså det finns ju jättemånga människor som inte alls är med i den här vågen och som inte alls har de förutsättningarna eller kunskapen och kompetenserna. Så att vi får ju som inte, jag tycker det var ganska tydligt nu under 1177 när man skulle boka tider för vaccin och annat. Det var det så otroligt tydligt att vi har inte koll på att alla människor är inte med. Och att vi gör den här missen gång på gång på gång på gång tycker jag visar att vi någonstans tror att jo, men tekniken går så himla fort framåt och alla är med. Men alla är ju inte det. Och det är också viktigt att hålla den tanken kvar också, hur vi ska kunna stötta dem. Eller oss, ska jag vilja säga. Man behöver vara i den generationen som får svårare och svårare att hänga med. Ja, jag vill bara hålla med dig egentligen, Anna. Och det är mycket det som har varit utgångspunkten i Skatteverkets arbete också, där man säger att det handlar om förtroende. Men det är ju inte bara, liksom, det är ju förtroendet i stort där AI naturligtvis är en del och kan hjälpa oss att få kanske ett ännu högre förtroende. Men där det också finns en tradition sedan lång tid tillbaka att vi styr inte mot en enda väg in, utan vi har respekt för att man är olika och att man har olika förutsättningar. Men så jag instämmer. Jag håller också med. Jag tänker från hälso- och sjukvårdssynpunkt så tänker jag väl att alla processer är kanske inte lämpliga att liksom automatisera, effektivisera med hjälp av AI. Vi har ju till exempel, alltså kan vi effektivisera vissa processer så kan vi få mer tid över till exempel till den här patientnära kontakten och den biten som har blivit alldeles för lite inom hälso- och sjukvården på senare tid. Liksom. Och så man behöver kanske tänka efter lite när man gör det här, så man väljer de rätta. Och det kanske inte är liksom där man tjänar pengar i första hand, alltså på kortsiktigt tjänar pengar, utan det kan vara, man bör lyfta blicken lite och tänka just kring det som Anna lyfter där, och även till exempel kring etiska frågeställningar liksom, och bias och den biten liksom, och som man verkligen gör det som gör något som gör nytta för så många som möjligt på ett bra sätt. Så. Vi har fått en annan fråga från Tora Jonsson som handlar om, ja, vi har ju pratat om att det är i princip en människa, en black box som fattar ett beslut, men det finns ju ändå ett ansvar att utkräva. I ett AI-beslut, vem tar då det ansvaret? Om jag har missuppfattat din fråga, Tore, så är det bara att säga till. Men det är så jag tolkar din fråga. Han tog Volvo som exempel. Om de har en produkt från Bosch där, så ringer inte folk till Bosch, utan det är ju Volvo som tar ansvaret. Vi fattar beslut som vi tar, som vi använder för att driva vår verksamhet, och då vem tar ansvaret? Har ni några reflektioner kring det? Jag kan börja Jag tycker det med självkörande bilar är så bra som exempel att diskutera, för det är egentligen, och många känner till det trolley-problemet, och man kan ställa de här etiska och moraliska frågorna kring ett gammalt liksom moraliskt problem med ny teknik. Och där var ju också mycket frågan kring det här, till exempel vilka i fallet självkörande bilar, vilka ska liksom man prioritera i en potentiell liksom val mellan att i det här fallet liksom, typ, köra på gångare eller offra de som sitter i bilen. Det blir ganska dramatiskt, men ansvarsfrågan ligger i där. Och
Och jag tror att det var väl Mercedes som gick ut och sa så här, vi kommer alltid prioritera de som sitter i bilen. För de såg väl det mesta att det är svårt att tänka sig att sälja bilar som åker runt och prioritera bort sina kunder. Och liksom, man skulle nog inte vilja åka i en bil som på något sätt känner så här. Men det blir liksom lite kladdigt hela den här frågan, får jag nog säga ändå. Så, ansvarsfrågan. Men samtidigt är det väl de som levererar en sluttjänst till en kund eller konsument eller medborgare som måste ta ansvaret oavsett vad som sker bakom ridån, om man säger så. Victoria? Och jag tänker att vi är ju inte riktigt där ännu. Utan jag tycker att vi kanske ska börja med att använda AI som ett beslutsstöd och dra hjälp av AI på det sättet för att effektivisera vår verksamhet, att se till att våra läkare, handläggare, vem det nu är, får mer tid att göra det som man faktiskt som människa är bra på. Och att vi behöver liksom bli duktiga på det först innan vi ens kommer till det här att AI faktiskt ska fatta ett beslut inom det, våran offentliga verksamhet som vi befinner oss i idag. Så att det kommer säkerligen bli en diskussion, det kommer vara en diskussion, men jag tycker vi ska börja med att bli duktiga på att använda AI till det som vi faktiskt vet nu att vi kan använda AI till. Att inte fastna i den problematiken, så att säga. Sen har vi en liten fundering också kring, och det vänder mig väl främst då till Mikael och Magnus och när du bytte hatt, Victoria, på både Skatteverkets hatt. Så vilka var de yttre och inre krafter? Vad var det som påverkade? Vad var det som gjorde att man fattade det beslutet att anamma AI, gå och satsa på AI? Samt hur har det påverkat er organisation? Hur tog ni an uppgiften in hos er? Vad gjorde ni rent praktiskt? Ni kom fram till ett beslut att vi ska satsa på AI på fredag. Varför tog ni det beslutet? Och vad gjorde ni när ni startade på måndag? Och i det perspektivet, vad var bra, vad var dåligt, vad skulle ni göra om, vad skulle ni välja att inte göra om ni skulle göra om era resa fram tills nu? Vem vågar jag börja med att ge ett kortfattat svar på den frågan? Svara ja eller nej på det. Ja, men jag kan börja då. Jag tror inte att det finns inte en vad ska man säga, en enskild händelse eller så som gjorde att Skatteverket, att AI kom upp som ett viktigt område för Skatteverket att satsa på för att lyckas med den fortsatta digitaliseringen. Utan jag tror att det är mycket där att, men som Conny var inne på, vi har haft möjligheten att under ganska många år experimentera. Vi har varit duktiga på att jobba med avancerad dataanalys för att göra urval. Det har vi gjort under väldigt lång tid. Det har varit naturligt att man i det arbetet har byggt på med kunskap kring AI, att man utifrån det då, ett nyfikenhet, också rekryterat in mer kompetens. Och sen också naturligtvis en omvärldsbevakning där vi ser att AI är viktigt och kommer att vara väldigt betydelsefullt i framtiden, även om vi kanske inte idag vet exakt i vilken omfattning eller hur, så det är någonting som ändå måste ta oss an, och kanske inte bara heller för att effektivisera vår verksamhet och internt och för kunderna, men också därför att AI kommer användas för att försöka utnyttja välfärdssystemet, och därför behöver vi också själva bli duktiga på att veta hur den där tekniken fungerar. Så, och några jättestora organisatoriska förändringar skulle jag inte säga att vi har kommit till ännu egentligen, utan det är ju det där att jag många gånger när man lyssnar på så låter det som att det tang, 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 det händer grejer och så är det en organisation. Men jag tror att man som alla de här också ganska små kommunerna som Mikael pratade om, att det kan bli lite stressande i det där att höra att det går så fort och det är bara att pröva. Och så sitter man där och så vet man inte liksom, hur ska jag börja pröva då? Utan jag tror att man ska vara medveten om att det är en långsam resa. Där man får börja och pröva sig fram och att det är mycket eldsjälar. Jag har ingen sån quick fix till. Nej, så det finns ingen quick fix. Nej, men bygga på nyfikenheten tror jag är bra. Jag tänker vi har en utmaning. Alltså det är ju... Det krävs ju liksom en arkitekturtanke bakom det, att förstå liksom hur liksom människor, processer, informationssystem, hur de här sakerna interagerar i liksom
en relativt komplex lösning försöker bygga. Och den kompetensen ser vi en stor utmaning i bland kommunerna. Då, som, men vi har, det är ju väldigt få kommuner som ens har arkitekter liksom, som kan jobba med de här typerna av liksom, okay, hur designar vi det här så att det blir hållbart över tid? Så att vi kommer från pilot till verksamhet. Sen tänker jag drivkraften. Men om vi tar till exempel ett av de things inom vård och omsorg. Så drivkraften där var genom äldreomsorgen. Men vi vill ju skapa självständiga människor. Människor som kan leva hemma på egna villkor längre utan att beroende stöd. Det är liksom det som är drivkraften bakom just AI-lösningarna egentligen. Men skulle jag gå tillbaka så är egentligen med kopplat till övrig digitaliseringsproblematik att styrningen av digitaliseringen i offentlig sektor har ju varit för dålig egentligen. Vi har för lite gemensam infrastruktur. Vi har inte förutsättningar för digital informationsutbyten att skicka informationen säkert. Vi har inte liksom förutsättningar att liksom lagra, presentera och utbyta information på det sätt som vi behöver göra. Hade vi löst liksom, ja, men tjänster bara för att jobba med identitetshantering gemensamt, ja, men då hade man bara kunnat bygga på det. Okej, nu behöver vi identifiera robotar och artificiella intelligenser. Då liksom bygger vi på det. Men nu är vi fortfarande liksom i hygientjänsterna lite grann. De här nationella byggstenarna. Nu börjar de ju komma på plats, men ja, vi skulle kanske ha haft dem för 10 år sedan. Det börjar i alla fall. Då har de varit färdiga då. Från hälso- och sjukvårdssidan så tänker jag att just det här att börja tänka AI tror jag inte har varit jättekomplicerat. Man är van liksom att jobba med data och evidens och vidare. Det är liksom hela grunden i hälso- och sjukvården. Så att det har varit, så på det sättet tror jag det har varit en ganska enkel, men det är ganska naturligt liksom på något sätt. I alla fall i delar av organisationen. Och sen så är det väl som alltid, man behöver liksom ha både eldsjälar i verksamheten, men måste ju också få försöka eller hoppas på att man får ledning med på något sätt. Utan båda de här komponenterna så kommer man nog ingen vart. Och sen tänkte jag också, när jag presenterade så lät det ju väldigt så här snabbt och smidigt och enkelt. Det har varit ganska mycket blod, svett och tårar ändå liksom att komma därhän. Och vi är ju trots allt, om man sa så här, vi har ett kompetenscentrum. Nu gör vi första organisationsförändring och det handlar om 5 tjänster av 17 000. Vilket det är ju inte så himla stor del av Sahlgrenska som ändå liksom fokuserar på AI nu igen. Så att, än så länge så har vi väl, det finns mycket mer som vi skulle kunna göra tror jag framöver. Mm. Spännande. Jag tänkte vi ska börja runda av här nu tror jag. Men jag tänkte bara en sista fråga, Conny, till dig. Du har ju samtalat mycket med både representanter från offentlig verksamhet men också från den privata. Upplever du att det är någon skillnad för offentlig verksamhet att ta sig an den här AI-resan jämfört med den privata sektorn? Finns den där skillnaden och vad skulle du i så fall säga att den består i? Jo, men det skulle jag nog vilja säga absolut att det finns. Och det är väl för att man har olika drivkrafter helt enkelt i slutändan. Så pratar vi om marknader och konkurrens med och man egentligen driven av ett sälj, liksom, sälja tjänster. Och det andra är ju liksom en mer ja, förvaltning och serviceorganisation och det är skattepengar och politiska beslut. Det gör att frågorna blir mer komplexa och svårare. Man kan inte riska lika mycket alltid i offentlig sektor som man kan våga göra i näringslivet. Det är enklare att hitta pengar också i näringslivet att sätta undan till mer explorativt, innovativa liksom labb och massa sådana här saker. Så att det är som det är, så man får liksom se hur kan man göra det bästa. Och, för det finns ju massa styrkor då i offentlig sektor också. Hur kan vi kanske ändra dem på ett annat sätt? Jag var inne på det här lite också bara med ordet förvaltning som också liksom skickar en signal av att nu vi ska förvalta någonting som finns liksom. Och att det i sig bygger en kultur av att det är svårt att bryta lite invanda mönster och sånt där. Men visst är det skillnad, så är det. Då tror jag att vi sätter punkt här för den här paneldebatten. Och tack så jättemycket allihopa för att ni ville vara med här idag och för att ni delar med er av alla era klokheter. Tack så jättemycket.